Ja, i alla verksamheter så är det väl självklart att vi vill vara framgångsrika och lönsamma. Och då måste vi jobba värdeskapande för alla intressenter. Och när vi säger intressenter i det här sammanhanget så är det ju inte bara kunder och ägare, utan vi tänker även medarbetare och samhälle. Och det är allas vårt uppdrag att inte bara leverera våra vardagliga uppgifter, utan också jobba för att förbättra, göra någonting i processerna lite bättre varje dag. Sedan så vill vi ha lärande i systemet. Vi ska lära av misstagen eller av avvikelser och fånga upp dem och göra det bättre. Så det är i Bengt Samén, som ni får höra senare i eftermiddag, som också är vår kollega och adjungerad professor här. Han har tagit fram den här modellen i sin bok Bygga ledarskap. Och vi vill inleda med den, för jag tycker den är jättebra. Ofta pratar man just om arbetsbidraget, vad vi liksom ska göra om dagarna för att göra rätt saker. Men där är ju ledarskapet otroligt viktigt, för att det är det som, där det handlar om att coacha och stötta människorna att kunna ha rätt förutsättningar, förmåga och attityd. Det är det som krävs för att vi sedan då ska kunna ha en värdeskapande och lönsam företag. Precis, det är så här vi ska göra. Men vad är det då som hindrar oss? Jo, ofta så säger vi att det är tid. Jag har inte tid att göra saker. Och vi har en kollega som heter Simon Elnäs här på KTH. Och han har studerat chefer och ledares faktiska beteenden. Och han har till och med, och det har han gjort sedan 2010. Och han har valt att filma chefer och ledare när de är i action, när de faktiskt jobbar. Och han har filmat hundratalet olika chefer och ledare. Och alla kommer fram till att det är tiden som är begränsad. Och det här, han har då i det här fallet pratat med 20 stycken olika, ett 20-tal ska jag säga, olika chefer och ledare. Och så har de fått kartlägga sin vecka. Hur ser den ut? Och det här är vad de kom fram till. Och det kan faktiskt vara så att vi har ju dåligt med tid som chefer och ledare. Vi gör ungefär som chefer och ledare 320 aktiviteter på en vecka. 50% av vår arbetstid använder vi till att vara proaktiv, att hantera proaktiva aktiviteter. 50% är reaktiva. 35% av det vi håller på med är planerat och 65% är oplanerat. Ungefär 469 frågor ställs under en vecka till oss. Och vi störs i snitt 146 tillfällen. Det kan vara telefon till exempel och sådana saker. Så att ja, det är nog så att vi har kanske lite dåligt med tid. Då vill vi ge er ett verktyg för att frigöra tid. Många av er som är med här idag kommer från AstraZeneca och ni känner igen det här verktyget. Vi använder oss av det här verktyget i vår Lean-ledarskapskurs som är på 7,5 poäng. Och det här är faktiskt en hemläxa. Det handlar om att kartlägga en arbetsvecka. Du ska dokumentera alla dina möten, aktiviteter, vilka ställtider du har och vilka avbrott du har att drabbas av. Och det är för att kartlägga nuläget. Vi vill veta hur ser bristerna ut hos oss och vilka slöserier håller vi på med. Sen ska vi ifrågasätta det vi kommer fram till för att kunna prioritera. Gör vi rätt saker? Därefter strukturerar vi upp vår dag. Och det handlar ju om att minska ställtider. Och sen standardiserar vi också en hel del möten som vi faktiskt har som behöver vara standardiserade. Det vill säga återkomma på fasta tider. Sen måste vi ju självklart följa upp det här också. Och förbättra hela tiden. Det är ju det vi jobbar med, förbättringar. Färgerna i den här modellen också, de använder vi för att kunna kategorisera våra olika aktiviteter. Man kan ju använda dem på olika sätt. Ja, det finns ju jättemycket litteratur att läsa om olika ledarskapsmodeller och det har funnits i väldigt många år. Här är ett exempel som vi brukar luta oss mot också. Det kommer från samma bok, det är Part Developments bok Ledarskap till framgång. Och
den här då, om vi knyter an till Bengts modell som vi visade nyss, så handlar det om att ledarbidrag, för att kunna ge det så måste man ju också träna på rätt ledarskapsprinciper och beteenden i organisationen, likväl som man tränar på annat. Och det här blir ju liksom en bra interaktion mellan en ledare och medarbetare. Snarare än kanske resultatet direkt. Och sedan då coacha och ge stöd. Självklart är det här situationsanpassat och alla behöver utmanas. Men det här är ett sätt att beskriva vad lean ledarskap handlar om. Och vi inom akademin älskar ju också modeller, men de är faktiskt väldigt bra att ha för att, om man hamnar i någon situation och försöker tänka tillbaka till och relatera, vad var det nu jag lärde mig på den där kursen eller läste i boken, så att man kan ta till sig det i en verklig situation. Vår kurs då, Lean Ledarskap 7,5 poäng som Lina nämnde, har vi tagit fram faktiskt från Likers ledarskapsmodell. Och det är ingenting, det är väldigt mycket som ingår. Som sagt, det här är ju en jättestor kurs i sig. Men att det också handlar om oss själva. Vi behöver börja med oss själva och träna våra beteenden innan vi kan coacha andra. Och det jätteviktiga är ju att få till strukturen för förbättringsarbetet. Så att vi har jobbat med det här systematiskt. Vi behöver jobba inte bara systematiskt med att fånga upp förbättringar i våra processer, utan också med ledarskapet och medarbetarskapet. Och givetvis måste det här hänga ihop med att det vi gör ska ligga i riktningen vad vi ska uppnå i verksamheten. Så, det vi pratar om här idag, det är ju att engagera våra medarbetare och få engagerade medarbetare. Så vi väljer att prata om hörnsten nummer 2 här, om att coacha och utveckla andra. Det är ju viktigt att vi coachar när medarbetarna kan fatta egna beslut. Det vill säga att de ska själva känna att de har mandat och kan ta ansvar för sin egen dag. Man måste också ta reda på att den man coachar faktiskt vill utveckla och utvecklas och vill ha hjälp. Och sen ska man också säkerställa att den personen man coachar faktiskt inte är helt säker på hur man gör. Det du ska göra som chef och ledare, du ska säkerställa att du har tid att coacha, för det kan ta lite tid. Framförallt så ska du kunna leva med andras lösningar än dina egna. Det är ju jätteviktigt. Det här är en modell som vi använder inom produktionslyftet. Den heter GROW. Och den kan man använda både när man coachar enskilt men också i grupp. Coachar man enskilt till exempel, så måste vi börja med att ta reda på, måste isolera problemet så att säga. Vad är det som vi ska coacha inom? Vad är det för problemet? Vad ska vi prata om? Det ska vi säkerställa först, annars kan det här dra iväg och bli en ganska stor övning. Så vi börjar med ruta nummer 1 här, önskat läge. Vart vill vi nå? Hur ser vårt mål ut? Sen går vi vidare till nummer 2. Det är nuläget. Hur ser det ut idag? Varför har vi inte den situationen idag som vi skulle vilja ha? Vad är orsaken? Sen går vi till ruta nummer 3. Vilka utmaningar och hinder ser vi? Och framförallt, vilka möjligheter ser vi? Vad är det för någonting som vi vill få medarbetaren själv att komma fram till en möjlig lösning? Och därefter går vi över till handlingsplanen nummer 4. Vårt första steg. Vi ska ganska snabbt hamna i nummer 4 för att kunna börja jobba med, få medarbetaren att börja jobba med den här lösningen. Och då tänkte vi utmana er idag och gå hem och testa det här i era verksamheter eller kanske till och med i privatlivet. Ni kan ju prova det här på familjen eller om någon av er kanske har barn som kommer med någon svårighet eller utmaning. Men så är det just att jobba på dialogen och samspelet istället för att hoppa direkt till lösning då, som Lina nyss berättade om metoden. Och vi brukar göra det här då ute på produktionslivsföretagen
Jag kanske inte sa det i början, men det är ju över 300 företag som nu har gått den här utbildningen då, som är under 18 månader. En utvecklingsresa kan man mer kalla det för, där vi är med och utbildar företagen på plats. Och då är det här ett exempel på en workshop som vi kan göra då. Att en får vara coach eller ledare, en medarbetare. Och gör man, ja, det är alltid bra om man har möjlighet att med en observatör för att se beteendet mellan de här personerna och interaktionen. Där vi vill se ledaren eller coachen som ska lyssna aktivt och ställa öppna frågor. Det är väldigt lätt, vet jag själv, att hamna i att man kanske ställer frågor som bara ger ett ja eller nej svar. Det vill vi ju inte, utan vi vill verkligen förstå både problemet, nuläget, för att sedan då kunna lyssna aktivt och få den som blir coachad att svara, att själv komma på nästa steg eller möjlig lösning. Och det är ganska det är svårt att göra det här som rollspel. Men tränar man, även det här behöver man ju träna på för att bli duktigare på att lyssna och även kunna höra andras förslag på lösning och inte bara ge den direkt själv. Ja, det låter lätt i teorin hur man kan jobba kanske med, och det finns ju jättemånga duktiga chefer och ledare och även medarbetare som gör mycket bra om dagarna. Det vi ser i alla företag som är en riktig utmaning, det är att skapa ett system. Inom Lean så kallar vi det för produktionssystem, men verksamhetssystem handlar det om. Och det som jag tror är en av framgångsfaktorerna för de företag som har varit med i produktionslyftet är att vi lägger väldigt mycket tid i början på att jobba med värdegrunden. Nästan hela första halvåret av de här 18 månaderna så får företagen jobba med att skapa sina egna principer. Ofta finns det ju redan vision och värderingar, men att man jobbar igenom det och får samsyn för det. Sen är det ju självklart att ledningen måste vara förmedla en gemensam målbild och en tydlig riktning. Och det behöver man ju bygga upp tillsammans. Och sedan det som är, ofta är en stor utmaning, det är att få till den här strukturen för förbättringsarbete. Många har kanske pulsmöten eller veckomöten där man fångar upp både problem, man får koll på nuläge och följer upp mål. Men att ta till sig det här i ett lärande system kan vara en utmaning. Att alltså kommunikationen, att det ska funka över ett helt företag och tvärfunktionellt. Men vi ser då att de som lyckas skapa det här systemet och där medarbetarna involveras och blir väldigt delaktiga om man jobbar på det här sättet, det skapar engagemang. Och det har vi även forskningsevidens för, att delaktighet skapar och ansvar skapar engagemang. Det här är min favoritbild som vi använder också då i produktionslyftet, och jag använder den på alla kurser och vilket företag jag än träffar. För jag själv önskade att jag hade sett den här bilden för 20 år sedan när jag själv jobbade på Alfa Laval. Och vi genomgick en väldigt stor förändringsresa i början på 2000-talet. Och då var det väldigt mycket verktyg. Det är liksom, går att läsa vilken bok som helst och så får man, kan man läsa massa olika verktyg. 5S, femsteg, tårning och reda, smed, ställtidsreducering, värdeflödesanalyser. Och vi försökte liksom göra allt det där och checka av som en checklista. Och tänkte, nu blir vi väl bättre. Men det var någonting som saknades. Och för mig, så med den återblicken, syns jag att vi saknade det här. Alltså att både högsta ledning och alltså på alla nivåer, att man behöver få ihop den här hur- och varför-kedjan. Det vill säga, det går inte att bara säga, komma till någon medarbetare och säga, nu ska vi göra på det här nya sättet. Nu måste ni börja ordning i verkstaden. Ett produktionsexempel, men det kan ju vara det här, de här bubblorna kan det vara för vilket nytt arbetssätt som helst då. Men hade jag då sett det här,
det hade varit så mycket lättare att förklara, nej men det handlar inte bara om att vi ska införa FMS i fabriken, utan det hänger ihop med att vi vill ha nöjda kunder och vara ett lönsamt bolag. Så den här kan jag faktiskt tipsa om, att när ni ska införa något nytt arbetssätt hos er, och göra er egen varför-kedja och hur, och se till att den hänger ihop. Och givetvis ska det också vara kopplat då till den vision och utmaningar och ambitioner som verksamheten har. Så, det här är vad vi faktiskt har kommit fram till då. Det är via empiriska erfarenheter. Det vi får genom att arbeta bland annat med de här verktygen som vi har delat med oss av idag, det är att vi frigör tid till att utveckla och förbättra vår verksamhet. Mm. Och förbättrad kommunikation också, för att vi blir tydligare och mer transparenta. Och vi får en samsyn kring mål och riktning. Vart är vi på väg? Alla ser samma riktning. Ja, och jobbar man med det här långsiktigt, i början så kan man ju uppleva en puckel att det blir mer att göra. Men på sikt handlar det ju om att få en mer hållbar arbetsmiljö. Och då även kan se en minskad övertid. Och jobbar vi bättre så att säga, eller smartare, så får vi också lägre stressnivåer, kan vi ju se. Mm. Och förhoppningsvis då, om vi tränar på våra nya beteenden, så får vi ett mer utvecklat och bättre ledarskap. Och det hela ska leda till att vi får mer delaktiga och engagerade medarbetare. Så där, nu hoppas jag att det är i högtalaren igen. Så välkommen till Salt och Kvarn då. Vi bildades 1964. Vi har alltid varit ekologiska. Vi kan inget annat helt enkelt. 52 anställda. Ganska litet företag som omsätter precis under 200 miljoner. Och som ni såg på filmen då, det är svensk spannmål i våra produkter. Och sen håller vi också på med import sedan väldigt många år tillbaka från ekologiska odlare över hela världen då. Här ute i Järna, då finns det en kvarn, ett surdegsbageri och en gårdsbutik och en fantastiskt vacker miljö. Så välkomna ut. Vi vänder oss till dagligvaruhandel mot food service, bagerier, kaféer och restauranger. Och vi ägs idag av 11 stiftelser där en stiftelse som heter Vidastiftelsen är vår huvudägare. Ja, nu försöker vi vända sida här så vi får se om... Där ja. Salt och Kvarn. Här har vi en liten bild också från vårt surdegsbageri här ute på området och ett litet insektshotell som vi gjorde här i somras och ställde framför. Visionen då. Friska människor och frisk planet där människa, djur och natur samexisterar för ett meningsfullt liv och en hållbar framtid. Och positionen då. Vi ska förenkla övergången till en hållbar, hälsosam och ekologisk livsstil med minimal miljöpåverkan då. Och det här är ju för smaken, hälsan och framtidens skull. Och tittar man på Salt och Kvarn då, vad är det vi vill göra? Jo, det handlar om smakupplevelse, det handlar om yttre hållbarhet och det handlar om inre hållbarhet. Smak, hälsa och hållbarhet, säger jag. Vi har sedan många, många år tillbaka jobbat med 4 ställningstaganden. Och det är alltid ekologiskt, inga tillsatser. Hur är viktigare än var? Det vill säga, de studier som har gjorts visar att hur vi odlar maten har en större påverkan på miljön än var det odlas. Och därför har vi fokuserat på att bidra till att ställa om till ekologiska odlingar, inte bara i Sverige utan även globalt då. Och det ska vara rättvist. Schyssta arbetsvillkor, rätt betalt så att vi kan jobba med långsiktiga relationer mot våra odlare och affärspartners. Vi är ju en pionjär och... Det började faktiskt med en viktig händelse och det var en bok som kom ut 1962 av Rachel Carson som var Tyst vår heter den då. Och det var egentligen det man säger starten för den moderna miljörörelsen. På den tiden då besprutade man med mycket otäcka saker och Rachel som var biolog då, hon såg att det här gav en effekt på omvärlden då och djur och växter. Vi startade 1964, då bildades Salt och Kvarn. 1989 så blev vi kravcertifierade och Krav startade 1985 så vi var ganska tidigt ute med det.
2003 då lanserade vi ekologiskt torkad frukt i Sverige då, vilket vi var först ute med då. 2005 då installerade vi en biopanna och då vart havreskalen från kvarnen, de blev värme och ånga både i vår produktion men också ute i området som för hus och så. 2005 då var det också 100% el från förnybara källor då, alltså vind, vatten, sol. Och 2006 då var vi först i Sverige med klimatkompensation och så det första tonnet som såldes i Sverige, det var faktiskt vi. Och varför gjorde vi det? Jo, i vissa avseenden så att vi kan inte i nuläget påverka utsläppet. Men då ser vi till att betala för oss. Så blir det mindre över med billiga klimatkompensationscertifikat till andra då, vilket ska bidra då till en hållbara miljö då. Bondens verktygslåda lanserade vi 2012. Ni hörde Kurt på Rogsta berätta lite grann om den. 2012, då började vi också betala odlarens fossilfria transporter. Så när våra spannmålsodlare skickar leveranserna till oss och bokar en fossilfri bil, då betalar Saltåkvarn-frakten till Saltåkvarn. Och det här är helt unikt och det gör vi fortfarande. 2012, då var vi också inbjudna och pratade på FNs miljökonferens i Rio. 2014, ända fram till 2017, då vann vi ett väldigt fint pris då, som heter Sustainable Brand Index, då, branschbästa. Och det gjorde vi i princip utan att kommunicera överhuvudtaget. Och det är vi väldigt stolta över. Vi gör det vi säger. Och det märktes. 2017 och 2018 då fick vi guldmedalj i gröt-VM i Skottland. Då. Och då är det Saltåkvarns havrekross. 2019 då blev äntligen våra russin Sveriges mest sålda russin. Idag är 4 av 10 russin som säljs i Sverige ekologiska och vi kommer inte ge oss förrän det är 100%. Men här är vi många som kämpar nu. Och 2020 då uppdaterar vi Saltåkvarns verktygslåda för framtidens skull. Och den kommer vi in på lite senare här då. Och för er som är nyfikna på hur en VM-mästare ser ut så här har ni den. Havrekross. Går också benämningen under Steel Cut Oats. Och en riktigt god bas för gröt. Vi har en del huvudutmaningar också. Vi är en ekologisk förebild och pionjär då med hög trovärdighet. Men historiskt så har vi haft ett väldigt svagt ekonomiskt resultat. Och det här blir ju ett hinder när man vill utveckla och investera då. Och det här också i ett sammanhang där maten är för billig. Vi ser idag att det finns en osund prispress med konsekvenser för socialt hållbart och ekologiskt odlat då. Så priset på konventionellt odlad mat, alltså inte ekologisk, den är för låg jämfört med den kostnad som man åsamkar planeten. Det här är ett problem och det här är en utmaning globalt. Vi ser också en utmaning i hållbarhetsdebatten. Att förmedla den stora bilden och det som ger varaktig effekt, det är ju det som är viktigt. Vad är det som är viktigt? Varför? Var ska vi ändra och hur skapar vi effekt? Och här välkomnar vi en bra debatt framåt när vi fokuserar på det som är absolut viktigast att påverka då. Och sen har vi en förvirrad konsument. Hållbarhet har blivit ett brett begrepp med många märkningar. Men vad är bra och vad är bäst och vad får jag för pengarna? Det måste vara lättare att göra ett medvetet och klokt val. Ja, Slobodan Čarapić, produktionschef på Saltåkvarn. Jag fortsätter med att berätta om resan som Saltåkvarn gjorde med Lean. Och allt började 2016. Med ett projekt som vi fick driva tillsammans med Lean Centrum i Södertälje, Destination Södertälje, där man skulle hjälpa företag med, som producerade livsmedel att införa Lean. Och 18 månaders produktionslyft har man genomfört där vi har fått utbildning i Lean för samtliga avdelningar inom Saltåkvarn. Därefter var det 6 månaders utbildning i hållbar verksamhet där vi har fått en stabil grund och värderingar och principer. Vi har infört arbetsmetoder enligt Lean-konceptet och jobbat med flöde och kvalitet. Resan har fortsatt även efter de här 22 månaderna med ständig utveckling av principer, kompetens och arbetssätt. Och på slutet har vi genomfört också flera utbildningar med våra medarbetare som jag återkommer om, där vi har jobbat med
FFA, det vill säga förmåga, förutsättningar och attityd, och LFL, leverans, förbättring och lärande, som är oerhört viktiga för vår verksamhet. Det som har resulterat i den här utbildningen som vi har satsat på KTH-centrum i Södertälje är att av 52 anställda har vi idag 20% som har gått hållbart ledarskap på kurs i Södertälje, och vi har planerat under det här året att ytterligare 10% av våra medarbetare ska gå den kursen. Och den resa fortsätter. Det som är oerhört roligt och att se att det intresset visas dagligen hos våra medarbetare för kunskap och för grunderna i lean och ledarskap. Samtliga anställda har gått 2016-2017 grunden i produktionslyft och kompletterat med fördjupningskurser. Och idag är Salto Lean resa en del av introduktionen för nya anställda, och varje ny anställd får boken Ledarstegen som en viktig del av vår verksamhet. Och den boken har vi börjat kalla här på Salto Kvarn också Salto Kvarns bibel. Sen har vi lärt oss också att det finns två olika system hos. Det är en som ger energi och den andra systemet är som tar energi. Om vi inte fyller på systemet som ger energi, då systemet som tar energi kommer att stanna helt enkelt. Så vi har jobbat med våra principer, som ni ser, de fyra som är lite förenklade. Och varje dag på våra puls- och puff-möten pratar vi om våra principer och kopplar våra principer till det dagliga beteende. Vi ger en havrevippa till dagliga beteende, och vi ger så många havrevippor som möjligt för att just fylla på det här systemet med positiv energi, så att vi ska kunna förbättra, vi ska kunna lära och vi ska kunna jobba med förbättringsprojekt. Om ni undrar varför havrevippa? Ja, det är enkelt svar. Det är en kvarn och havre är bäst, så därför havrevippa. Annars är jag van att jobba med dagens ros. Det här är ett exempel på hur en pufftavla ser ut, där vi jobbar enligt metodiken planera, utför, följa upp och förbättra, eller PDCA som det heter på engelska. Vi har kopplat våra aktiviteter som kommer via avvikelser och förbättringar, vi har kopplat dem till våra mål. Och utifrån resultat på våra mål fokuserar vi mer på vissa delar av förbättringar och aktiviteter. Det var digital tavla, nu är en puff-tavla som vi har som fysisk tavla, och där har vi också en tydligare bild att vi har kopplat aktiviteterna till våra mål, och vi följer upp våra mål veckovis och fokuserar på de aktiviteterna som ska genomföras. Resultat av de satsningar som vi har gjort på lean och ledarskap har börjat visas tidigare, men först man kan se under de senaste 2 åren har vi fått riktigt svart på vitt vad är det som vi har uppnått under de här satsningarna. Reklamationerna har gått ner i PPM, det är part per miljon för de som är inte bekanta med begreppet, och det var ett ständigt förbättringsarbete med att fokusera på de största utmaningarna som vi har haft. Det är också ett bevis på att vi har lyckats med lean och ledarskap och engagera alla medarbetare med att jobba med förbättringar varje dag är servicegrad eller leveranssäkerhet. Vi har som mål att nå 98%, och idag har vi 98% förra året, och ni ser vilken utmaning hade vi åren innan. Och det är ett verkligen teamarbete i högsta grad, där var och en har ansvar att leverera det som kunden har beställt. Det här är också något som vi är väldigt stolta över. 25 förbättringar under 2020 har gett ett resultat på drygt 2 miljoner kronor. Och det är 1% av vår omsättning. Det är stort. Och det här skulle inte vara möjligt om vi inte jobbade med lean och ledarskap, om alla
medarbetare var inte engagerade i detta. Ja, då är Jonas tillbaka igen och då ska jag berätta lite kort om vårt odlingskoncept för ett ekosystem med balans. 2012 så lanserade vi något som heter Bondens verktygslåda då, och det utgår från forskning och fältförsök som man har gjort runt om hela Östersjön i syfte att se hur minskar vi försurningen i Östersjön och hur ställer vi om jordbruket då. Så här fanns det faktiskt 25 partners från 10 länder runt Östersjön som var engagerade, inklusive Jordbruksverket. Och här kom det mycket lärdomar ut. Och det var grunden för odlingskonceptet som vi sen satt i sjön här också. Och med det här så vill vi engagera och premiera lantbrukare som vill ställa om till ekologiskt kretsloppsjordbruk. Och som också vill utveckla gården som helhet för stabilitet i både ekosystem och i ekonomi. Då hade vi 155 olika miljöåtgärder som bonden kunde jobba med utöver de 867 som finns i kravmärkningen. Det är ganska tufft bara där. Och Saltåkvarns bidrag var då att ju fler åtgärder jordbrukaren gör för miljön, desto mer betalt ger vi utöver den extra peng man får för man är kravmärkt. 2020, då relanserar vi den här verktygslådan och döpte om den för framtidens skull. Vi jobbar nu mer med 3 nivåer och ju fler insatser för miljön, fortfarande mer betalt utöver kravpremien då. Nu finns det tydliga kriterier för att inspirera, premiera och engagera fler om att ställa om till ekologiskt kretsloppsjordbruk. Och det ökat fokus nu på mervärde från bonde till konsument i vår kommunikation. Och här har vi precis börjat då, och det ser man på de förpackningar som vi har börjat ställa om nu från förra året. Och hur går det här till då? Jo, vi har gjort en trappsteg då. Så att vi utgår från något som är på gång till något som heter balans till spjutspets. Det är alltså hur vi klassificerar gårdarna. Och basen det är att man måste vara certifierad ekologiskt av extern part enligt kravsregler och EUs regler då. Det här ger inga extra pengar. Men man får också möjlighet att jobba med 34 flexibla åtgärder. Och det här gör man på frivillig basis då. För att jobba med minskad näringsläckage, ökad biologisk mångfald, förbättrad markbördighet och lägre klimatpåverkan då. Och ju fler av de här åtgärderna som bonden jobbar med och som vi kryssar i, ju mer betalt får man. Och på toppen av det så finns något som heter tilläggskriterier. Och det är att jobba med en balans mellan djurhållning och odlingsmark, växtföljd med baljväxter, effektiva näringskretslopp och självförsörjning av resurser. Och vad innebär det här då för en bonde? Jo, upp till 20% mer extra till bonden. För genom att vi är noga med våra odlingsmetoder och vi tror att allt fler väljer ekologiskt, då kommer maten bli nyckeln till en friskare planet med friskare människor. Vi jobbar med långsiktiga relationer mot våra kretsloppsbönder då. Vi ger dem väldigt bra betalt för att de gör väldigt mycket mer för planeten. Och vi tror också att det är fler än vi som ska gå över till det här. För att vi ska vara ta hand om både planeten och det jordbruk vi har i Sverige och göra det hållbarare. Och sen till slut, en liten fråga. Blev verksamheten hållbarare med stöd av Lean? Och då tänkte jag att det skulle Slåbran få berätta om. Ja, här igen. Ja, enkel fråga eller enkel svar till den frågan är ja. Vi har fått många bra förbättringar, både vad det gäller säkerhet och arbetsmiljö. Förbättrat både den fysiska och den psykosociala arbetsmiljö för våra medarbetare. Reklamationer har ni sett har gått ner och det åt rätt håll. Leveranssäkerhet, vi trodde inte att det var möjligt att göra det här steget som jag beskrev tidigare med att uppnå 98% av leveranssäkerhet trots de utmaningarna med corona och mycket annat under förra året. Förbättringar, 1% av omsättningen, det är vi väldigt stolta över. Det som är bra också med de förbättringarna är att mer än hälften av förbättringarna och den resultaten kommer varje år. Alltså det är sådana förbättringar, engagemang och delaktighet. Har vi förbättrat också med våra medarbetare där hela Saltåkvarn jobbar mot samma mål och alla medarbetare är engagerade i detta. Resultat också är kassaflöde förbättrat och förmåga och resilience. Det vill säga att jobba med hållbart ledarskap och
kunna parera de utmaningar som vi haft, till exempel med corona. Tack vare Lean och ledarskap har vi lyckats med uppnå all detta. Så där, och så tänkte vi börja komma till slutet här. Och det blir två boktips då. Och en av de mer fascinerande och tankeväckande böckerna som vi har läst några stycken i Salt och Kvarn, det är den här, Klimatkrisen Sverige. Och det är faktiskt en uppmaning. Vill ni ha en god sommarbok att läsa så ska ni göra den här. Den här är en kioskvältare som är svår att släppa från sig då. Erika Bjerström då, som jobbar på SVT, har gått igenom egentligen allt som finns forskat och skrivet kring klimatförändringen i Sverige då. Och innan jag läste den här, då tittade jag väldigt mycket på vad som händer runt ekvatorn med stormar och annat. Och numera så tittar jag väldigt mycket på vad som händer här i Sverige då. Och som stor fantast av att gå i skog och mark upp i fjäll då, så kan jag bara bocka av det som hon skriver om. Det håller på att ske då. Kalfjäll växer igen, fjällfåglar blir annorlunda, rödräven håller på att ta över och så. Så att det här är en ganska bra sak att titta i, kan säga. Och sen har vi en bok som vi verkligen måste berätta om, och det är Bengt Saveds Ledarstege. Och som sagt, den kommer säkert marknadsföras hårt vidare idag här, så att vi säger inte så mycket mer om det. Men det är Salt och Kvarns bibel i alla fall när det gäller Lean. Så vet ni var vi står. Slutligen, tillsammans gör vi skillnad. Vi jobbar och är noga med våra odlingsmetoder. Vi tror att om allt fler väljer ekologiskt, då kommer maten bli nyckeln till en friskare planet med friskare människor då. Så att vår uppmaning är att välja ekologiskt. Välj Krav och stöd svenska producenter för smaken, hälsan och framtidens skull. Tack! Där har jag ansvar för vårt produktionssystem och hur vi jobbar med strategiutrullning. Samt så håller jag även i hållbarhetskoordination. Och vad tänkte jag prata om idag då? Jo, jag tänkte prata lite först om vårt produktionssystem och hur det hänger ihop med nya initiativ och nya influenser som kommer. Till exempel hållbarhet eller cirkulär ekonomi. Sen hur det egentligen påverkar vår process och hur vi arbetar med hållbarhet i vårt ledarskap. Men också produkt, vad vi ska producera framåt och hur det påverkar vårt ledarskap. Och till sist så tänkte jag prata lite om våra utmaningar som ett etablerat företag i en bransch när det kommer nya tekniker och nya affärsmodeller. Och tanken är väl att jag pratar ungefär 20 minuter och sen samlar KTH-gänget ihop här lite frågor förhoppningsvis från er som ni får lägga in i chatten. Och så har vi 10 minuter ungefär och ta upp saker som ni skulle vilja dyka i runt de här ämnena. Och så hoppas jag att jag kan svara på dem. Bra. Ja, men det är svårt att inte nämna Scanias produktionssystem när man pratar om produktion. Och för er som jobbar i automotive så är ju ett produktionssystem ganska vanligt. De är ju i stort sett likadana och de är väldigt influerade av Lean och Toyota. Men hur förhåller sig det här nu då i den nya världen? Och på Scania så har vi också lagt till den här bilden till höger här, som vi kallar vår tankemodell. Och då tänker vi så här att om vi inte har rätt resultat, då går vi upp till våra metoder. Och får vi inte riktigt, och sen går vi tillbaka och tittar vad vi fick för resultat. Och så om vi inte, snurrar vi lite till på metoderna och tittar resultatet. Och ibland så går vi upp och även tittar på våra principer, behöver vi ifrågasätta dem. Men väldigt, väldigt sällan så går vi upp och skruvar i våra kärnvärden. Jag tror det var det man hörde med oss här från Salt och Kvarn också tidigare. Att ja, men det är väldigt viktigt att ha värderingarna på plats när man gör sådana här resor och vad man står för. För det är dit man kommer tillbaka i slutet. Om man tittar på vårt hus så ser det ut på det sättet med våra grundvärderingar, med vårt ledarskap, med våra principer och prioriteringar och i toppen då
en hållbarhetsvision. Men vi började få en hel del frågor internt på hur ska vi koppla på det här med hållbarhet in i vårt system. Hur ska det bli en del av vårt sätt att arbeta? Och då har vi fått lite hjälp faktiskt av John som är en av våra doktorander som är kopplade mot KTH. Som har tittat på den här frågan lite grann. Och ni känner igen den här vänster, vi kallar den utökade tankemodellen. Och då kan man tänka sig att på vänster så känner vi igen det vanliga med resultat, metoder, principer, kärnvärden och som leds av en mission och vision. Och där lägger vi till, det är ju vårt Scanias produktionssystem, det är vår operationella strategi. Men på andra sidan där så har vi ju också en strategi med strategiska fokusområden. Och de guidas ju också självklart av vår mission och vision. Och här tittar vi kanske 5 år fram i tiden. Vi bryter ner det till strategiska planer som har en horisont på 2 till 3 år. Och strategiska aktiviteter som är 1 till 2 år. Och de ger ju också ett resultat. Och det här kan ju vara i form av exempelvis då hållbarhet, cirkulär ekonomi och nya produkter. Men det jag vill visa med den här bilden är att vi vill att exempelvis hållbarhet, oftast när man går in i den resan så kanske man skaffar sig en hållbarhetsgeneral eller en grupp som jobbar extra med det här. Men för oss är det väldigt viktigt att en sådan fråga går från den högra delen och vara en strategi och blir en del av våra metoder, våra beslutsprocesser, vårt sätt att vara. Är egentligen, vi brukar kalla att det ska vara en del av vårt DNA. Så när vi tar olika beslut, ja, det är bra att vi har en sustainability-general, men vi måste få in det i vårt hus, brukar vi prata om. Och det stämmer självklart även för cirkulär ekonomi och andra delar också. Vi måste hela tiden utveckla och utmana vårt produktionssystem. Så vi vill se den förändringen. Och det som står, jag vet inte, det syns kanske inte för mitt ansikte i vägen, men var även vår ledarskapsmodell där, att även ledarskapet, vi har ju ett ledarskap på Scania, men vi kommer ibland till punkter att vi måste utmana det ledarskapet vi har, och då kan det också vara som ett strategiskt fokusområde som vi tränar på tills vi ser att det är en del av vårt nya sätt att agera och vara. Jag går vidare här. Och hur kopplar det här ihop då? Jo, det vi har sett, egentligen inspirerade av våra verkstadsanställda, där vi har jobbat ganska mycket med standardisering och ett bästa sätt att göra. När vi började titta på ledarskapet så såg vi att trots att vi hade samma metoder och principer att jobba efter så hade vi inte samma resultat i grupperna. Och då började vi titta också på hur kan vi kanske jobba med att standardisera best practice inom ledarskap och samtidigt behålla kreativitet och utmana grupperna. Då delade vi in det här i 3 olika delar. Där vi tittar på people and team, alltså ledarskapet och hur teamet fungerar. Vi tittar på strategy and flow som är mer kopplat mot klassiskt lean och hur verksamheten bedrivs. Och högst upp då vision and strategy, hur vi jobbar med de frågorna. Och det är en sån fråga som kanske är mer på bordet om du är högre upp i en organisation eller längre ner. Men det är viktigt att det finns en röd tråd i företaget där också. Och vi har sett när vi har jobbat med de här frågorna att vi då får chefer som levererar bättre. Att de har en tydligare förväntansgrad. Och vi har inte chefer som får jobba ihjäl sig i början, utan de vet vad som förväntas av dem. De har en standard att följa. De gör ett bättre jobb och vi får bättre fungerande team. Så det är den mjuka delen, ska man säga, i People and Planet. Hur går det här över sen då till Planet-delen, som är det vi pratar mest om när vi pratar hållbarhet? Jo, vi har tagit den här Lead and Sustainable Transport. Jag hörde också den frågan på förra föredraget, men hur många mål ska man ha? Ja, det tror jag beror lite på vad man gör. Man ska absolut inte ha för många mål och man kanske inte kan ha för få heller. Men vi har valt ut de här som vi tittar på inom produktion som de absolut viktigaste.
Och det innebär inte att det inte finns andra miljöinitiativ, till exempel jobba med kemikalier eller annat. Men det är de här som vi har valt att följa upp under en 5-10-årsperiod. Och jag tror att det här är en grej man vill belysa. Jag ser en hel del företag där man pratar om att vi ska vara CO2-neutrala 2050 eller 2045. Och det gäller att vara väldigt mycket prat om det. Och det är ju jätteviktigt att man har en långsiktig vision. Men för mig är ju inte det värt någonting alls om man inte kan visa kortsiktiga aktiviteter. Vad gör vi det här dagen, det här veckan, det här kvartalet för att ta oss mot det målet? Man måste bryta ner det. För krasst är det ju så att om vi sitter och sätter en långsiktig ambition på till 2050 vara CO2-neutrala och så kan vi inte backa upp det. Jag menar, de personer som satte det målet, de kommer ju inte att vara klara 2050. Utan man måste också visa att man går i det hållet då. Och för att lyckas med det, då måste ju de frågorna komma på bordet så att det blir en del av de beslutsprocesser man tar. Exempelvis när vi köper in en maskin så ska vi köpa in maskiner som drar så lite energi som möjligt eller som förbrukar så lite avfall som möjligt. Eller vi ska jobba med metoder för att minska slöseriet i våra processer. Och det är inte alltid lätt, men det är den resan måste man göra. Men det måste bli någonting konkret för våra chefer att jobba med. Och här tror jag också en sån fråga från förra. Hur får man det engagemanget? Just runt hållbarhet så är ju det någonting som våra medarbetare har med sig väldigt mycket. Man behöver bara ge dem förutsättningarna och inom vilka ramar de ska agera så kommer det här hända mycket av sig själv. Batteri, ja, vad ska det här stå för då? Jag vet att Tony har varit och pratat ett längre stycke om vår batterifabrik och att vi håller på att sätta upp en sån. Och jag tycker det är jätteintressant, men jag tänkte egentligen ta en liten annan koppling här, och det är ju varför bygger vi en batterifabrik? Och det är en fråga, om jag backar 3-4 år tillbaka i ledningsgruppen, det var inte alls självklart. Vi har ju haft en produkt som har varit ganska lik de sista 100 åren, ska man nästan säga. Det är väl lite fel, men det har varit ständiga små förbättringar på den produkt som har funnits. Men nu kommer någonting helt annat. Och varför ska vi bygga batterier? Vad kan vi göra om det? Det här blir alldeles för dyrt, var sådana diskussioner vi hade i början. Men då fick vi inom ledningsgruppen egentligen gå tillbaka och ställa oss frågan, varför har vi produktion på Scania överhuvudtaget? Vilka kommer sakna oss den dagen vi inte är här? Vilka kommer fråga efter oss då? Vad är vårt uppdrag på det här företaget? Och då kom vi fram till att ja, men det, vi hade ju en vision, men vi hade inte behövt ställa oss den frågan. Men när vi var eniga om att men ett av våra huvuduppdrag, det är att stötta PD-processen då, framförallt konstruktion, i att ta fram produkter som är bra kvalitet och till ett bra pris med den produktionskunskap vi har. Och samtidigt, det här ska vi göra för den typen av produkter som är viktiga för våra kunder. Vi vet ju idag inte om batterier blir en commodity eller om det blir någonting som blir extremt viktigt för våra kunder. Men innan vi vet det, då är det vårt uppdrag att stötta vår utvecklingsprocess i de frågorna. Så vi får en snabb feedback loop så att vi kan ta fram produkter som är bättre än våra konkurrenters. Det är så vi har jobbat tidigare och det kommer vara en framgångsfaktor framåt också, tror vi. Så det gäller för batterier, men det gäller även för vissa andra delar inom den här, exempelvis då e-mobility. Bra, jag ska gå vidare här. Så, nu har jag pratat lite om process och jag har pratat om produkt och vilka val. Jag har egentligen tre bilder kvar där jag tänkte prata lite om vad utmaningen är för ett företag som Scania, som är ett etablerat jämfört med exempelvis en startup. Och jag tror att kompetens pratar man väldigt ofta om, men vad är det? Och det jag skulle egentligen vilja lägga fram här så är ju det kompetens på top management. I ett företag som Scania och andra klassiska industriföretag så
har ju top management tagit sig dit och innehar en kompetens på den gamla affärsmodellen och på den gamla produkten. Och det är extremt viktigt att de här människorna som tar beslut och visar i vilken riktning vi ska röra sig, att de får en grundläggande kompetens i de här nya teknikområdena, i de nya affärsmodellerna som är framför oss. För om vi inte lyckas där och om vi inte har någon som visar den riktningen, då kommer vi inte att lyckas med den här transformationen. Så det är alltså kompetens hos höga chefer. Det är nummer ett. Nummer två, om man jämför oss med en startup, är ju balansen mellan det som är urgent och det som är important. Det vill säga, vi står i en transformations där vi självklart måste ha väldigt stort fokus på vår gamla affärsmodell. Det är där vi genererar vår cashflow, hörde vi också här tidigare, som kommer att ge oss de pengarna och de medlen för att klara av att satsa på nya saker, exempelvis en batterifabrik. Våran gamla affärsmodell måste vara det absolut bästa någonsin under den här perioden, så att vi får de medlen som gör att vi kan ta oss vidare. Samtidigt är det ju en utmaning för chefskapet och ledarskapet att balansera mellan det som är viktigt och det som är brådskande, kan man säga. Och det är också en risk att man lägger för mycket kraft på det ena eller andra. Att man ger för mycket lys åt det nya och glömmer bort det gamla. Vem vill då jobba med det? Så här har vi en balans som man slipper i en startup. Och den måste man känna till. Och det blir kanske väldigt lätt att man som chef som har varit ett tag på ett företag lutar sig lite åt det man kan, det som är urgent och det man känner igen. Men man kanske borde lägga ännu mer tid på det som är important. En sista bild här då. En vacker bild på en lastbil här. Det här är ju på något sätt vårt arv. Vi bygger ju världens bästa lastbil här. Nu kanske någon från Volvo som lyssnar som får hålla för öronen. Men den lastbil som rullar av linjerna i Södertälje och andra delar av världen, den har ju vunnit extremt många priser sista året. Jag tror jag har vunnit Green Truck Award 4 år i rad. Och det är ju klart att de arbetsmetoder, de beslutsprocesser, det sättet vi arbetar tvärfunktionellt har varit extremt lyckosamt om vi tittar bakåt. Och vi måste ju fortsätta att bygga på det. Samtidigt får vi inte vara rädda att titta på vårt produktionssystem, vårt hus, vår kunskap och se vilken kunskap är relevant i framtiden. Vilken måste vi ifrågasätta, kanske till och med ta bort. Och vilken måste vi utveckla. Så därför är det så otroligt viktigt att vi inte kastar ut allting med badvattnet som det finns en risk för när man står för det här, utan förstå vad är det vi gör idag kommer vara våran edge mot nya företag som kommer upp, och vad är det vi gör idag ska vi sluta göra. Bra. Med de orden så tänkte jag faktiskt avsluta och se om det är någon som har någon fråga. Arbetslivsfrågor på Linköpings universitet, och man kan väl säga i stora drag så är det de här områdena som jag ägnar mig åt i min forskning. Som ni ser, det är mycket som har med lärande att göra, mycket kompetensfrågor. Men jag har också ett intresse för det här med dagligt arbete och vad det innebär att leda processer i dagligt arbete från chefsperspektiv. Också en studie om HR-praktiker och vad de gör på dagarna. Det är många som undrar det faktiskt. Och min forskning bedriver jag inom ramen för det här kompetenscentret som heter Helix kompetenscenter som vi har vid Linköpings universitet. Finansiering från Vinnova. Sen har vi ett stort partnerskap med organisationer då som delfinansierar det här centret. Och det vi gör det är att försöka skapa kunskap om hur goda arbetsvillkor som till exempel lärande, hälsa, jämställdhet kan kombineras med effektivitet och innovationsförmåga i organisationer. Och vi är flervetenskapliga, så att vi har forskare med oss som kommer från
en rad olika ämnen och discipliner, och vi tycker att det är en stor styrka då att vi kan jobba tillsammans över ämnesgränser exempelvis. Så att det är folk som jag då som har mer beteendevetenskaplig bakgrund, men vi har också med oss många från kvalitetssidan som jobbar mer med verksamhetsutveckling. Vi har folk från entreprenörskap, vi har forskare som håller på mycket med hälsa, rehabilitering och så vidare då. Och vi jobbar enligt en modell eller en ansats kan man säga som vi kallar interaktiv forskning. En del av er kanske har stött på den genom åren, den har funnits med ett tag från Linköpings universitet. Det är ju bland annat professor Per-Erik Elström och professor Lennart Svensson och professor Jörgen Eklund som har varit med och tagit fram den här modellen, som i korthet bara, jag ska inte gå in speciellt mycket på den, men själva grundtanken är att vi vill koppla ihop de här forskningssystemen och praktiksystemen då, som vi ser att det tenderar i viss arbetslivsforskning att bli lite frånkopplat, att man så att säga gör saker på kammaren som forskare som har svårt att få någon slags impact ute i organisationer och på motsvarande sätt, så det som händer i organisationerna i den här praktiksystemloopen kanske inte alltid matas tillbaka till forskningen. Så att vi har inlagt oss i det här helhetscentret och i tidigare centrumbilden att jobba tillsammans och tänka att vi lär oss av varandra. Men att vi har också våra unika uppgifter som forskare då, vilket gör att vi kliver inte in som konsulter i verksamheten, vilket man kanske gör om man jobbar mer efter en klassisk aktionsforskningsmodell. Så att man kan väl säga att interaktiv forskning och aktionsforskning är besläktade, men vi har ändå en tydligare arbetsdelning inom interaktiv forskning. Och vi forskar tillsammans med vårt partnerskap i Helix som består av en rad organisationer från universitet och forskning såklart, men vi har en rad företag med oss. Några är representerade idag, vilket är jätteroligt. Vi har en hel radda offentliga verksamheter också. Vi har civilsamhället och vi har arbetsmarknadsorganisationer då. Vilket gör att vi, sammantaget så har vi en ganska unik sammansättning av organisationer som alla är intresserade av frågor om hållbarhet, ledarskap, lärande, innovation, hälsa i arbetslivet. Och så försöker vi göra det genom att kombinera rätt forskare med rätt problematik i de här organisationerna och också skapa forskningsprojekt som bryggar över sektorerna då, så att vi inte blir, det kan finnas en del projekt som har tydligare industrikoppling till exempel då, men många är ju relevanta, de här frågorna är relevanta oavsett var man jobbar. Så det var lite kort om Helix. Vi har ju hemsidor och sånt där som ni kan läsa på mer om det, så att ni är intresserade av mer om vad vi gör. För det tänkte jag gå över och prata just om mitt specialområde då, ett forskningsfält, ett forskningsområde som jag hållit på med väldigt länge, och det handlar om det här med lärande och hur man kan främja det i organisationer. Och vi börjar med det här påståendet som jag tror är lite att slå in en öppen dörr. Dagens organisationer är en viktig uppgift för chefer och ledare att skapa förutsättningar för individuellt, kollektivt och organisatoriskt lärande. Det är något sånt där som man hör ganska ofta. Vi vet att man från regeringshåll till och med trycker mycket på det här med livslångt lärande och kompetensförsörjning. Så att det har blivit någon slags mantra i organisationer att både individer och olika typer av kollektiv, kanske grupper eller team då, ska börja lära sig, och att lärandet också ska kunna spridas till organisatorisk nivå för att man sen ska kunna sprida det då på bredare front. Men varför är lärande så viktigt då? Om man börjar liksom lite bena i den frågan så ser vi från forskning under lång tid att vi kan svara med ganska stort självförtroende där, att ja, lärande är väldigt viktigt för individen på grund av att det skapar möjligheter för utveckling av kompetens såklart, vilket i sin tur kan leda till en större eller ökad anställningsbarhet och fler karriärmöjligheter. Men vi ser också koppling i forskningen mellan goda möjligheter till lärande i arbetet och hälsa och välbefinnande. Vi ser också att organisationer som erbjuder lärande gör att medarbetarna är mer benägna att stanna kvar där. Och på motsvarande sätt så kan man prata om vinster av att satsa på lärande för organisationen med ökad produktivitet. Vi ser studier som kopplar det här till minskade kostnader, framförallt för ohälsa då, vilket ju hänger ihop med föregående om individens perspektiv. Vi ser större flexibilitet i bemanningen, att det blir fler medarbetare som kan göra fler saker, så att man kan gå in och jobba på fler ställen i produktionen exempelvis.
det kommer nya idéer för att utveckla verksamheten. Och det är ju det här med innovation och innovativt beteende hos medarbetare, men också kan, så kan sprida ringar på vattnet på organisationsnivå. Och det blir mindre oönskad rörlighet. Men det här med lärande uppstår ju inte nödvändigtvis av sig självt. Alltså det finns ju visserligen ett lärande som är ständigt pågående, och det där är ju vare sig vi vill ha det eller inte, så att säga. Men många gånger i forskningen så har man identifierat att chefen eller ledaren i organisationen har en väldigt viktig roll att främja lärande. Så därför har vi ju gått in i forskningen utifrån perspektivet att vi vill studera vad chefer gör. Och jag tänkte att det kan vara bra i sådana här sammanhang att definiera lite grann vad jag menar med ledarskap. Det är ju talare före mig som har varit inne på liknande resonemang. Så att det kanske blir viss repetition, men å andra sidan har inte alla varit med på alla passen här. Så jag tänkte att jag kan berätta lite kort hur jag ser på ledarskap och hur jag definierar det begreppet och använder det i min forskning. Så här har vi en chef som ska nå några mål som är uppsatta. Det kan ju vara egna mål som man har satt upp, eller så kommer de någonstans ifrån då. Och som jag tror att det var någon av talarna innan som pratade om, att nå målen genom andra. Absolut, det är ju en slags definition av ledarskap då. Och man kan prata om direkt och indirekt påverkan. Att det är det som är ledarskap, att ledaren ska påverka medarbetare för att kunna nå de här målen. Men det går åt båda hållen. Att medarbetarskapet och ledarskapet går hand i hand och krävs egentligen. Så att jag brukar säga att ledarskapet är sådana processer som sker i relationerna mellan medarbetare och ledare. Och det som gör att chefen i det här fallet då har möjligheter att påverka, det är att det finns någon slags maktbas. Det kan ju vara att man har en formell position i en hierarkisk struktur, där det är så att säga designat så att den som är högre upp har mer att säga till om och kunna bestämma över. Men det kan också komma av att chefen har en viss kompetens som gör att medarbetarna ser upp till vederbörande och gör som denna säger då. Och det finns också andra varianter i det här med makt då. Vi behöver inte fastna i det, men chefen har makt. Chefen behöver också ta hänsyn såklart väldigt mycket till medarbetarnas olika då komponenter. Alltså den gruppdynamik som finns om man jobbar i team. Individers personligheter, olika drivkrafter och sådana här saker då. Så att sammantaget så är det ganska många faktorer som ska vägas in i ett ledarskap. Sen får chefen välja vilka metoder och verktyg som han ska använda, om det är ledarstilar, vilket man har forskat väldigt mycket om. Man pratar väldigt mycket om kommunikation när det gäller ledarskap, att det är kanske det viktigaste verktyget egentligen. Men man kan ju också gå in med olika typer av interventioner. Och man kan hänga upp det här på teorier och perspektiv. Här kan vi till exempel titta i den här verktygslådan som vi pratar om idag. Så ligger ju massa lean-verktyg här och glänser. Och det är ju många ledare som använder dem i sitt ledarskap. Jag tänkte jag kan säga någonting om de här målen också. För det är en liten poäng vi gärna gör, att det finns olika typer av mål. Och det kräver olika typer av ledarskap. Ganska vanligt så har man driftsorienterade, verksamhetsorienterade mål. Alltså att man når sådana mål som är satta någon annanstans i organisationen, ofta lite högre upp. Och så ska man bryta ner dem och så ska man nå de målen och rapportera kvartalsvis och så vidare. Och det är mycket om att tweaka verksamheten, förfina, se till att allt rullar. Det är jätteviktiga mål. Men man kan också ha mera utvecklingsorienterade mål som mer handlar om det här med innovation. Då, att tänka utanför rutan och försöka förändra verksamheten. Och för en chef och medarbetare i det här ledarskapet så blir det ständigt en slags balans mellan de här två. De tenderar att finnas parallellt, men det är ganska vanligt att utvecklingsmålen inte riktigt får samma uppmärksamhet. Driftsmålen ofta slår igenom därför att vi mäter i regel betydligt mer på den typen av mål. Sen får man också tänka att det här med ledarskap och chefskap och medarbetarskap, det äger ju rum inom en viss kontext. Alltså det sker inte i ett vakuum, utan som chef så är man väldigt beroende av vad det finns för lokala strukturer, vad det finns för organisationskultur, vad det finns för resurser och så vidare. För det skapas ett visst handlingsutrymme som chefen sen måste på olika sätt förhålla sig till. Och på motsvarande sätt så finns ju organisationen också ett större sammanhang, en yttre kontext med samhällets krav och värderingar. Så sammantaget så har vi den här kartbilden, kan man väl säga, över hur jag förstår ledarskap. Och jag brukar också slänga in det här med att ledarskapet ofta
handlar om att kombinera att vara reaktiv med att vara proaktiv. Proaktiv då i det här sammanhanget handlar om att ligga på förhand, att planera och sen så ska det hända saker ute i verksamheten. Och så sker ju ibland, men vi vet av studier som lång tid tillbaka av chefers arbete att mycket är väldigt reaktivt. Att det händer saker i andra änden och så tvingas chefen att reagera. Och det blir lite slitningar och lite balansakt här mellan det reaktiva och det proaktiva och mellan utveckling och drift. Ja, om vi då tittar på det här med chefer kopplat till lärande eller ledare kopplat till lärande, hur man gör det, så har vi ställt ett antal frågor under åren i olika projekt då. Alltså, vad gör chefer när de leder lärande? Och hur beter sig chefer när de leder lärande? Och i vilken lärmiljö leder chefer lärande? Det har vi tyckt har varit tre ganska kraftiga frågor för att få fram väldigt rikt material, datamaterial, som jag ska visa lite empiriska exempel ifrån längre fram här då. Så vad gör man, hur gör man och i vilken, eller var gör man, skulle man kunna säga här. Ganska grundläggande frågeställningar som jag tycker man kommer långt på i forskning. Och vi har velat gå in utifrån det här praktikperspektivet därför att vi ser att i ledarskapsforskningen särskilt så finns det ganska så att säga, normativa teorier kring transformativt ledarskap, är en väldigt sån populär teori som låter väldigt bra, men den förklarar inte vad som händer i när ledaren ska omsätta det där. Där saknas egentligen studier då, så det är därför vi har velat gå in och bygga mera utifrån olika typer av kvalitativa datainsamlingar. Men vi har faktiskt gjort flera typer av studier här, om vi tittar nu det senaste projektet jag jobbar med som vi har haft inom Helix här. Det har pågått under 4 år. Så jobbar vi för närvarande med en systematisk litteraturöversikt och den är på uppdrag av Forte. Så där har vi forskningsmedel för att göra just en sån översikt som ska bli input till Forte för kommande forskningsutlysningar. Och där tittar vi då på både kvantitativ och kvalitativ forskning. Den kommer bli klar under året, förhoppningsvis redan innan sommaren, men det kan dröja till hösten också. Vi har gjort 3 fallstudier med intervjuer och observationer av chefer. Och då är det 3 stycken industriföretag av olika storlek. Så vi har ett med 150 anställda, ett med 1000 anställda och ett med 9000 anställda om man tittar åt hur koncernerna har sett ut. Sen har vi varit på olika tjänsteställen där det inte har jobbat 9000 anställda på en och samma plats. Men vi har haft en tanke om att de ska ha lite olika storlek och lite olika förutsättningar för att få en bra variation där då. Och gemensamt för dem är också att de har jobbat med Lean på lite olika sätt, men Lean har ändå funnits med där. Och sen har vi gjort en enkätstudie, eller håller på rättare sagt, vi har gjort en pilot till ytterligare ett industriföretag, medelstort, för att se om vi kan så att säga bygga ett instrument, skapa en skala som sen går att använda då för att studera samband mellan ledarskap och lärande. Och vår plan är att det ska inte bara vara en forsknings, så att säga, produkt, utan den ska gå att använda för organisationer också som vill ta tempen på ledarskapet. Då tänkte jag komma över och prata lite vad vi har sett här då och kanske ge lite mer översiktliga bilder kring vad är det för aktiviteter som cheferna ägnar sig åt och vilka beteenden är det de har då. Så om vi börjar med aktiviteter så har vi valt att klassificera dem i 3 olika typer av kategorier. Vi pratar om planerade aktiviteter, delvis planerade aktiviteter och spontana aktiviteter. Det här var ett sätt för oss att bringa lite ordning, för det visar sig ganska snart att man gör väldigt, väldigt mycket i det här dagliga arbetet som kan kopplas till att det främjar lärande för medarbetare. Och en del är inte alltid helt medvetet, men vi har ju sett saker också i observationerna och så har vi haft uppföljningsintervjuer och diskuterat med de observerade cheferna då. Om vi börjar med planerade aktiviteter så känner ni igen dem. Det handlar mycket om det man pratar om som formell utbildning. Alltså att man går en kurs eller en utbildning eller man är med i ett talangprogram eller någonting. Då, som det är planerat, det finns en budget, det är liksom kommunicerat med medarbetare och det finns ett system för att ta hand om den typen av aktiviteter. Ganska vanligt att man satsar där. Och ofta förknippar det med lärande också, att man pratar om hur leder jag lärande, så är det där bland det första man börjar berätta om. Men
det är en ganska liten del av totalen som ändå hamnar här uppe, utan desto mer ligger ju i det vi kallar delvis planerade aktiviteter som mer sker i det dagliga arbetet, men som kräver viss koordinering kanske eller planering, att chefen behöver synka vissa saker med andra avdelningar, att man har ett, som i det här exemplet, ett utbyte, att en person får gå nära, observera mer erfarna kollegor, eller att man låter två team jobba tillsammans med en viss fråga för att man vet att man kan lära varandra. Och det är sånt där som sker hela tiden, och det kanske också kräver visst utrymme ekonomiskt, men det är inte lika formellt planerat som de här övre planerade aktiviteterna. Så där har vi lite större mängd aktiviteter som pågår, men med väldigt god potential att främja lärande. Och slutligen har vi också då de spontana aktiviteterna som egentligen utgör den allra största delen. Och det handlar ju om att ta frågor där de kommer. Man löser problem i det dagliga arbetet. Man ger feedback som främjar reflektion som kan leda till lärande då. Eller man håller i en improviserad utbildning, att man samlar ihop ett gäng och så visar man vid en tavla ute i produktionen, och så ritar man upp kanske ett problem med ett flöde, eller det kan vara claims, eller det kan vara någonting annat då, som man som chef och ledare tar en nästan en lärarroll i sitt ledarskap då. Och det där är ju, finns ju mängder med sådana aktiviteter, men de är kanske inte det man tänker på allra först när vi har intervjuat och frågat chefer, utan då man börjar att prata om de här formella grejerna, så sen kan man komma ner till de spontana. Men mycket av det spontana har ju vi sett i observationerna när vi är ute och skuggar chefer och hör hur de pratar med sina medarbetare. Det var aktiviteterna, men sen ville vi veta hur också de agerar, för vi kan tycka att det är ett värde att skilja på aktivitet och beteende, eller om man vill kalla det roll, skulle man kunna göra också. Och då har vi hittat tre roller som vi har jobbat vidare med. Vi har supporterrollen, vi har utbildarrollen och vi har kravställaren. Och de här tre rollerna kombinerar cheferna ofta. De kanske börjar i en ände och sen så får de liksom växla över till en andra, eller så försöker man jobba parallellt. Men supporten, det är ju mycket att uppmuntra. Vi pratade om det här coachande grow-modellen tidigare. Alltså att jobba med positiv feedback, uppmuntra medarbetare att se misstag och problem som bra lärtillfällen. Stötta, finnas till. Utbildaren är ju den här då som kanske samlar ihop ett gäng på ett möte eller ute i produktion och försöker pedagogiskt att förklara varför ett visst problem uppstår. Och kravställaren, det är den som faktiskt är tydlig med medarbetarna att det förväntas av dem att de ska lära sig i sitt arbete, att det också ingår i arbetet att kompetensutveckla sig, att lära sig nya delar av produktionen, nya arbetsuppgifter och så vidare. Och att man ställer de här kraven. Och det där är en roll som kan bli lite spetsigt ibland, för vi vet att det är inte alla medarbetare som lever för att arbeta, utan många de arbetar för att leva, och då är kanske inte lärande och utvecklingsdelarna det mest viktiga för dem, utan de vill göra sitt jobb och göra det på ett bra sätt och sen få sin lön, och sen har de sin utveckling på fritiden där de är engagerade ideellt eller jobba på annat sätt då. Så att där måste ju, finns det hela tiden en balans och en fråga kring vad kan en organisation kräva av medarbetarna i termer av lärande, vad kan chefen kräva där? Men de här tre tycker vi är bra att se tillsammans med de olika aktiviteterna. Att man kan pussla ihop så att säga, aktiviteter med roller, så kan man få ganska stor handlingsrepertoar för en chef. Så då har vi gjort det i en modell här, en ganska enkel modell. Men om vi tittar på vad som står här då, så hur man förstår lärande har vi tittat på, och vilka beteenden då, de här tre stycken, och vilka aktiviteter, och sen vad det kan vara för typ av lärande som främjas. Så sätter man ihop det på det här sättet, som vi har valt att kalla ledarskap för anpassning och drift. Det vill säga att man når de här målen som är mer driftsorienterade. Då blir ju betoningen många gånger på att hålla sig inom rutan. Att jobba på, att lösa problemen, men det kanske inte är så innovativt alla gånger. Men det här är ett väldigt viktigt lärande och ett viktigt ledarskap för kontinuiteten, för att driften och verksamheten ska fortgå. Men det vi ser hos de cheferna som kanske hamnar lite mer här, de pratar mer om lärande som det här organiserade formella utbildningen.
de har ofta svårare att se vikten och så att säga, möjligheterna i det här mera kanske spontana, lite reaktiva ledarskapet. Det är någonting som man kanske snarare ser som problematiskt. Och det som kan främjas i termer av lärande, så pratar vi om anpassningsinriktat lärande här. Kanske några av er har hört. Alltså ett lärande som mer handlar om att förfina, förbättra det som man redan kan. Det är ganska givet egentligen vilka metoder man ska jobba med och vilka verktyg man ska använda och vilka mål man ska nå, hur resultaten ska se ut. Och det handlar om att liksom bli duktigare och duktigare på det. Ett oerhört viktigt lärande. Men man behöver också den här andra varianten då, som vi valt att kalla ledarskap för utveckling och innovation. Som mer handlar om att tänka utanför rutan, att kritiskt reflektera kring arbetsuppgifterna och hur de löses. För att nå då det som vi benämner som utvecklingsriktat eller innovativt lärande. Det vi kan se i stora drag i de här tre organisationerna och också i tidigare studier är att det blir lite slagsida åt det här drifts- och anpassningsledarskapet. Medan ledarskap för utveckling och innovation har svårare att få en naturlig plats i det dagliga. Det är ofta ganska lätt att man förlägger utvecklingsfrågorna i projektform då. Och sen så har man svårt att föra över det till verksamheten då. Så att balansgången här, balansakten är väl det som är den stora utmaningen för många chefer. Att kunna göra det här kanske sekventiellt eller att man i viss mån gör det parallellt. Bra, då tänkte jag bara säga någonting mer om det här med vilket sammanhang lärandet och ledarskapet äger rum. Nu har vi ju tittat i den här så att säga kedjan, alltså hur ledaren genom roller och aktiviteter påverka medarbetare så att man ska nå de här olika typerna av utfall. Det brukar vi kalla direkt ledarskap. Men man kan också ha ett indirekt ledarskap på så sätt att ledaren jobbar mer med kulturen, mer med att skapa strukturer, att man leder indirekt. Man bygger saker som på sikt kan också nå medarbetarna, men det är inte den här direkta face-to-face-kontakten. Och sen så sker ju det här också som jag sa tidigare inom ramen för den interna kontexten som i sig lägger på ett antal faktorer som kan vara möjliggörande för chefer men också i någon mån hindrande. Och vi har också faktorer utanför företaget som påverkar väldigt mycket. Men det vi har sett här då kring lärmiljö, om man ska prata om att chefen kan försöka rigga en bra lärmiljö, vad består den av då? Ja, här har vi ett antal faktorer som vi har forskat fram genom åren. Som utmärkande då för en möjliggörande lärmiljö. Och när de här inte finns eller de kanske finns i begränsad utsträckning så pratar man just om en begränsande lärmiljö. Jag kan bara läsa dem rakt upp och ner. Tänkte inte gå in jättemycket på dem. Men vi kan ju diskutera dem sen om det är frågor. Men närvaro av förändringsbehov. Det är en central grej. Alltså att huruvida det finns ett behov att organisationen ska förändras. Att det finns så att säga... Ja, kanske ett hot utifrån eller det finns en konkurrenssituation eller det finns andra faktorer som gör att man behöver ställa om. Om inte det finns så är det risk att man inte ser behovet just av förändring. Att arbetsuppgifterna har hög lärpotential, det är också avgörande. Det kan många arbetsuppgifter idag har inte så hög lärpotential, särskilt när man jobbar kanske då i vissa delar i industrin. Att man, det är ganska repetitiva arbetsuppgifter. Och där kan det då vara en tanke att man kan rotera och växla och jobba med andra uppgifter också. Att man har en arbetsorganisation som stimulerar till samverkan, ofta teambaserat. Att ledaren då, som vi har varit inne och pratat rätt mycket om, stödjer lärande. Att det finns möjligheter till karriärutveckling så man också kan ta vara på det här lärandet. Och det såg vi var en skillnad mellan det lite mindre företaget och det här större företaget. Att karriärvägarna var ju betydligt... färre i det lilla företaget och då är det svårare att satsa massa energi på att individen ska lära sig och sen finns det inte så många positioner kanske som man kan gå vidare utan då får man ju nog acceptera att en del medarbetare väljer att röra sig utanför företaget. Tillgång till feedback, man har den här kulturen, att man gör uppföljningar och utvärderingar och att det görs löpande då, formativt som vi säger. Att förändringsprojekt också kan drivas bottom up så att det inte alltid är liksom från ledningen det kommer utan att medarbetarna också har en hög grad av delaktighet i att jobba med förändring. Och att man också har belöningssystem som stödjer lärande. Så sammanfattningsvis, vad kan man ta med sig för råd från den här forskningen?
ja, jag skulle säga att det, som chef, ledare, har man en ganska stor repertoar av möjliga aktiviteter och beteenden man kan använda. Och försöka använda hela då och tänka att allting behöver inte handla om formell kurs och skicka liksom på utbildningsprogram som kanske i någon mån blir mer då indirekt tid som tar tid ifrån produktion. Så att där finns det mycket man kan göra i det lilla då, runt de här problemen som ändå uppstår. Man försöker använda dem som lärtillfällen. Och just att anpassa ledarskapet till situation och behov. Det är ju kanske också att slå in en öppen dörr att ledarskap är ett situationsberoende fenomen. Men det tål att ändå sägas. Ibland glömmer man bort det, att ledaren behöver kunna växla och anpassa sina ledarstilar, sina aktiviteter beroende på vilka medarbetare man möter och också vilket medarbetarskap som finns. Så det är väl tredje punkten, att involvera medarbetarna i det här, i diskussioner, prata om lärande. Gör det gärna kollektivt i grupp, så att det inte bara blir kopplat till medarbetarsamtal och den typen av dialoger, utan man faktiskt kan prata kring gruppens utvecklingsbehov. Jag brukar säga det, varför har man inte utvecklingssamtal med grupper? Där man kan prata om vilket lärande som behövs. Så att se över förutsättningarna där ni är, säger jag till er som jobbar som chefer, och eskalera frågan uppåt så att det kommer på agendan. Att det är viktigt att man satsar tid och resurser och tankekraft på den här delen av ledarskap. Ja, för den som är intresserad att läsa mer så finns det lite förslag här, referenser från vår forskning. Vi har publicerat det i artikelform och lite böcker och sådär då. När det gäller böcker så har vi 3 stycken som innehåller en hel del av materialet som jag har pratat om. Som finns, den längst ut i höger där finns faktiskt gratis att ladda ner, den engelska. De andra får man införskaffa enligt traditionella vis då. Så, tack så mycket. Det var det jag hade tänkt att bjuda på idag, så får vi se om det har väckt några reflektioner och dykt upp några frågor. Och vi kommer att göra fler referenser till tidigare talare, och det är kul att se att det finns många röda trådar i det här. Så vi kommer beröra den modell, tankemodell som Mattias på Scania pratade om. Vi kommer definitivt hoppa in i Grow-modellen lite grann. Så att det är väl bra att vi ändå delar till stor del vår syn på ledarskap. Vi som ska göra det här är jag själv. Jag heter Magnus Isaksson och jag är processägare, som vi kallar det. Man kan också kalla det för metodförvaltare eller metodägare för Lean Ledarskap, AstraZeneca. Och vi ska så småningom få höra mer av Annika Andersson, som har en motsvarande roll på vår fabrik i Södertälje här. Och sen ska vi också få lära känna 2 livslevande ledare i form av gruppcheferna Hanna och Johannes. Så med det så tar vi en titt på vad vi har tänkt att täcka under den närmaste dryga halvtimmen då. Som sagt, vi pratar om vanor snarare än beteenden, men det är väldigt, väldigt närbesläktat, och vi ska prata om vad vi menar med en vana och varför det är viktigt. Sen ska vi gå igenom våra ledarvanor som vi nu försöker trumma in i medvetandet hos alla våra medarbetare. Och naturligtvis också ha tid för lite frågor och svar. Så passa på och ställ dem under tiden här också i chatten, så har vi lite att prata om mot slutet. Magnus? Ja? Ditt ljud är lite dåligt. Ja, då ska jag kan försöka prata lite närmare micken och höja rösten lite grann. Tack så mycket. Så hoppas att det blir bättre. Tack Carolina. Men med det sagt så lämnar jag över då till Annika som börjar med den första delen här. Hej! Kul att få vara här. Jag heter Annika Andersson och precis som Magnus sa så är jag ansvarig för Lean Ledarskap som metod inom Södertälje. Det betyder att jag stöttar verksamheten i Lean Ledarskap på alla möjliga sätt. Och här kommer jag prata lite om det som vi pratar om en vana och varför det är viktigt. Och då har vi att Lean oftast illustreras som ett produktionssystem i ett företag. Och då kan man ju fundera på, vad är ett system?
Ja, man tittar på definitionen av ett system, så det är ett antal komponenter som tillsammans ska samverka för att nå ett gemensamt mål. Och vi har även ett uttryck inom AstraZeneca, det säger Lean is more. Och det kan också spegla att Lean inte bara är metoder, utan även hur vi beter oss, och speciellt oss som ledare. Ta gärna nästa slide. Produktionssystemet är kopplat till den universella tankemodellen som gäller för alla företag, skulle jag säga, som har ett lean arbetssätt. Och tankemodellen bygger på att det finns företagets värderingar, det som är viktigt. Sedan har vi våra principer, hur vi tänker. Och några av de principerna som brukar ingå i ett produktionssystem är just in time, rätt från mig, den vanliga principen. Och de här kan vi applicera på metoder. Och det kan ju vara då 5S, problemlösning, TPM. Och det här ska ju då på något sätt ge våra resultat. Men hur funkar det här lite med tankemodellen? Jag tänkte att vi skulle kanske kunna illustrera det med ett vardagligt exempel som vi alla lever i. Då tänkte jag på trafiken. Om vi tittar på trafiken så har vi en värdering där vi pratar om en nollvision. Där vi vill att ingen ska förolyckas i trafiken. Så vi ska inte ha några dödliga utgångar. Det är en värdering. Principen inom trafiken är att vi kör på en sida av vägen. Att vi har hastighetsbegränsningar. Metoderna för det här då? Ja, det är till exempel att vi kör på höger sida. Och att vi har en lägre hastighet. Till exempel 30 km i skolor. Men hur blir det här med resultatet av den här tankemodellen i trafiken? Jo, det beror på hur vi ledare, vi trafikanter beter oss. Och beroende på vilka attityder vi har till den här nollvisionen. Vilka tankar vi har kring hastighetsbegränsningar. Och hur vi sen förhåller oss till de här med hastighetsbegränsningar till 30 km i skolorna. Det är ganska väl undersökt att de flesta av oss anser sig vara en bilförare över medelvärdet. Och det kan ju ge den här att jag är ju faktiskt lite bättre än de andra. Så det här med de här reglerna vi har, det är nog bara rekommendationer. Och jag som är lite bättre, jag kan ju förstå att nu är skolan slut, så då kan jag köra lite fortare här förbi skolan. Det blir ju alltså ett resultat av hur vi gör. Våra beteenden skapar våra resultat. Nästa slide. Och det här med beteenden, hur funkar de tillsammans med en vana? Vad är skillnaden? Ja, beteende är först och främst någonting vi ser någon göra. Det är någonting vi kan bara filma. Värderingar och principer är inte riktigt filmbara. De fastnar liksom inte på duken, utan det är först våra beteenden som fastnar på duken. Och när vi utvecklar våra beteenden och de blir en naturlig del, något som vi gör utan att ens tänka på det, då kan vi klassa det som vana. Och vanor tar då väldigt lång tid att utveckla, och man måste praktisera sina beteenden för att få dem till vanor. Och med det tänkte jag lämna tillbaks till min kollega Magnus. Mm. Tack Annika. Så nu när vi tycker att vi har beskrivit varför, vad ett beteende är, vad en vana är och varför vi tycker att det är så viktigt, så tänkte vi tillsammans med er gå igenom de 6 ledarvanor som vi har identifierat, och ni ser dem lite grann här, så jag tar bort den där och så kan vi gå igenom här en efter en, men på ganska så att säga hög nivå, för vi kommer dyka lite djupare i dem strax efter mig här. Så om vi börjar med gå och se, det är ju att vara närvarande och tillgänglig, vara en förebild i det att jag prioriterar att vara just så, och att jag är nyfiken. Så det finns inga bättre alternativ än att vara där det händer, helt enkelt. Sen har vi då stötta genom coachning. Vi kommer att återkomma och dyka djupare i coachning just, men det är naturligtvis att vara situationsanpassad och lyhörd. Och jag tänkte på det som Andreas pratade om, att ibland ska man vara en renodlad coach och ställa frågor. Ibland så behöver man vara mer av en lärare och faktiskt undervisa, berätta någonting. Och den här lyhördheten och situationsanpassningen vill vi komma åt när vi stöttar.
Nummer tre här, att aldrig ignorera där standarder inte följs. Det är någonting vi vill ska sitta i ryggmärgen hos ledare. Och det kan vara att inte låta så att säga, en försenad mötesstart gå obemärkt förbi utan påtala att vi är utanför standard. Det kan vara en verktygstavla som är inkomplett. Men det kan också vara att sitta på ett strategimöte och upptäcka att vi inte använder de standardiserade metoder vi har för strategiutveckling. Så det kan verkligen användas på i alla situationer och nivåer. Men förutsätter naturligtvis att vi har ett standardiserat arbetssätt, en överenskommelse. Så vi har någonting att luta oss emot när vi då påtalar den här avvikelsen. Sen så handlar det om att agera på data. Och de här tre orden brukar jag dela upp eller se på två sätt. Dels med betoning på det första ordet, att verkligen agera på data. Att inte låta bli utan ta data och fakta som också igen, återigen det stöd som du kan luta dig mot för att verkligen agera och få saker att hända. Men man kan också vända på det och betona agera på data och på fakta. Att vi ska inte agera när vi inte har kan backa upp det med riktiga fakta. Så det tar vi med oss. Nummer fem här, att utmana satta mål. Vi vill ju kontinuerligt förbättra oss och vi vill inte slappna av när vi börjar uppnå våra mål, utan det gäller verkligen att stretcha oss och fråga oss, kan vi lägga ribban ännu lite högre? Och hela tiden trigga den här förbättringen. Och den sista då, och kanske den viktigaste, och jag har nämnt förebild redan, men att leva som vi lär, att vara en förebild, agera enligt de här värderingarna, principerna och metoderna som vi har i vårt system, leva efter de här vanorna, förvänta mig detsamma av de ledare som jag möjligen leder då, och också göra det jag tar på mig, att så enkelt som att om jag lovar att agera på en genomföra en aktivitet till imorgon, så gör jag det och är en förebild för det är det vi tror på, att våra medarbetare följer oss för att vi är förebilder och de gör som vi gör helt enkelt. Så vi pratar mycket om att de här vanorna kommer i spel precis hela tiden. Det går inte att isolera en av dem, utan de hänger ihop och de kan komma i spel både om vi skulle, för att använda sportterm, i våra fasta situationer. När vi har en daglig styrning eller när vi har en problemlösning, definitivt kommer de i spel då, men också däremellan när vi är mer spontana och agerar på det som händer och sker runt om oss. Så med den, som sagt, ganska grunda genomgången så skulle vi vilja ger ännu lite mer inblick i hur vi tänker kring de här genom att spela en film för er. Och där har vi då våra fantastiska medarbetare Johannes och Hanna som ska beskriva det här för oss. Så nu ska vi med teknikens hjälp förhoppningsvis kunna rulla igång en film här. Så ge oss en par sekunder så ska vi se om vi kan dela den. Nu verkar vi jag testar då se om det filmar. Hallå allihopa, Johannes Lund heter jag och jag står här tillsammans med Hanna. Hallå! Hej! Du! Finns det någon standard när möten börjar? Ja, men det gör det ju. Ja. Jag ska ju vara här i tid bara för 5 minuter sedan. Okej, ja, men då har vi ju koll på att det finns en standard och vad standarden säger. Men jag tänker, varför är det viktigt att vi har den här standarden? Ja, för annars kan inte vi komma fram till gemensamma beslut här på mötet. Nej. Utan då får vi ta saker om och om igen och det slösar dina tid. Ja. Men finns det någonting vi kan göra för att vi ser till att det ska lyckas nästa gång? Ja, men jag kan ställa ett alarm som ringer 10 minuter innan så att jag kan börja gå i tid här när vi startar.
Okej. Okay. Och hur vet vi att du har lyckats då? Det vet vi för att imorgon så kommer jag stå här i tid när vi startar mötet. Perfekt. Ja, men då kör vi på det. Mm. Johannes Lund heter alltså jag. Jobbar som gruppchef på Pet BFS här på AstraZeneca. Och med mig så har jag då Hanna Samuelsson, också gruppchef på Pet BFS. Och tanken med den här stunden är att vi ska berätta hur vi jobbar enligt våra ledarskapsvanor här på AstraZeneca. Precis. Och som ni säkert kan se så har ju vi vår tavla, daglig styrning kallar vi det här, där vi styr vår verksamhet. Och ni ser säkert att det är lite grönt och lite rött, men Hanna, du hade lite mer frågor om vad det här betyder. Ja, jag noterade att vi är röda här på Supply flera dagar i rad. Och jag skulle gärna vilja förstå vad det handlar om och säkra att vi har tagit rätt action. Precis, och det vi börjar med det är att vi alltid checkar vårt produktionsuppföljningssystem där vi får in vår data och information och ser vad har vi loggat för problem, vart har vi våra förluster. Men jag har kollat lite här och jag har sett att det är säkerhetsetiketterna som har varit ett problem under de här dagarna. Så att jag tänker att vi inte ska så här och drälla utan vi går och kollar helt enkelt. Jättebra, jag hänger på. Jajamän. Ja, här har vi våra säkerhetsetiketter. Ja, okej. Okay. Och vad är det som har varit problem här? Jo, men de har ju gått av när vi har kört väldigt mycket. Okej, okay. Ja. Men har vi kollat standard? Det finns en standard för hur vi ska göra. Jo, men det finns en standard och den ska vara helt korrekt. Ja, men ska vi bara kolla så det inte är någonting där vi har missat först. Ja, men så här om vi följer alla de här parametrarna här och hur mycket spänner, då det stämmer ju som du ser. Ja, precis. Och även, fast nu ser jag ju att den där parametern där uppe, där vi spänner, den stämmer ju inte mot vad det står här. Ja, okej. Okay. Det är ju ett annat värde ser jag nu. Ja. Ja men vad bra. Eller att vi får någonting i alla fall. Men jag tänker, vad ska vi göra då? Jag tänker att det kan ju vara det som gör att det är bra. Okej, ja. Ja men jättebra. Men då testar vi väl då ändra den eller? Ja, det men, tycker jag. Så det med informationen tillbaka till lagen också. Så att alla andra skickar och koll på det. Så testar vi det och ser om det blir bättre. Annars får vi fortsätta. Ja men jag tycker det är en bra sak. Ja men jättebra. Ja, toppen. Hej Johannes, det var ju väldigt intressant. Vad var det vi såg där ute? Ja men precis, när vi gick ut och tittade så kunde vi se att vi hade vissa parametrar som inte riktigt var enligt standard. Och i det här fallet så hållaren för säkerhetsetiketter hade man dragit åt lite för hårt och det kan ha gjort att vi inte riktigt lyckades snurra som du har tänkt och då gick etiketten av istället helt enkelt. Okej. Så att, vi ska ju testa att ställa tillbaka det enligt standard och sen kommer vi behöva utvärdera det här löpande och se om det är det som är problemet eller om vi måste fördjupa oss ytterligare. Men för nu så tror jag att det här är en bra action. Ja men jättebra. Och i din roll som ledare så tror jag att vi går ut och tittar igen imorgon. Och absolut, absolut. Vi ska följa upp det här och se att imorgon så ska vi kunna rapportera en grön drag på Supply. Snyggt, bra jobbat. Tack. Apropå grön drag på Supply. Mm. Jag kollar på den här KPI:n bredvid, kostnad. Den här är grön. Ja. Jättebra jobbat. Ja, tack. Men jag undrar samtidigt, finns det något vi kan utmana det här? Det är klart det finns. Det är, ibland kan det vara skönt att ha den här kopin som alltid är grön och bara ligger och tickar på så man inte behöver lägga så mycket energi på. Men jag håller med. Vi ska utmana, vi ska bli bättre. Jag tror att vi har lagt ribban lite för högt här. Det vill säga, vi har ett stort gap. Vi måste nog sänka nivån lite och verkligen börja jobba med våra kostnader. För att om vi bara är gröna så kommer vi inte driva den här lika aktivt. Utan, jag håller helt med. Jag ska se över den här kopin och se vad ett lämpligare tak är. För nu har vi satt en viss nivå. Över det så raggar vi rött och under det så raggar vi grönt. Men jag tror vi ska sänka den här nivån lite. Mycket bra. Tack Hanna. Ja, men tack själv. Jag tror det är en jättebra insikt i att vi ständigt kan utmana oss. Ja, det blir lite bättre varje dag. Vi pratar lite vanor här Hanna. Men jag tänker på den sista kanske man inte ska säga. Men en av dem som inte kanske har varit inne så mycket på. Lev som du lär. Vad betyder det för dig? Ja, men för mig innebär det att jag följer de vanor och de schemalagda aktiviteter som jag har i min standard. Att jag går ut i C-verksamheten när jag ska gå ut i C, att jag tittar på våra standarder, att jag coachar våra medarbetare och att jag gör det enligt den plan som jag har satt. Mm. Men för att veta om jag gör det här eller inte så kan jag ju dels gå till mig själv. Men någonstans så är det ju de personer runt omkring mig som ser om jag faktiskt efterlever det som jag ska göra eller inte. Så för mig är det jätteviktigt att få någon feedback
att fråga om konkret feedback. Till exempel, vad tycker du fungerade bra med det här momentet? Vad kan jag göra bättre? Hur kan jag ta med mig någonting till imorgon? Gör jag inte det, så kanske jag bara står i ett hörn och tänker att ja, men jag lever som jag lär, men det kommer inte igenom till mina medarbetare. Mm. Så den vill jag skicka med, att feedback är jätteviktigt. Ja, ja, men mycket bra tankar tycker jag. Så det är jätteviktigt som du säger. Och nu har vi pratat om de sex ledarbanorna vi tycker alla bra ledare ska leva efter. Vi har gjort dem på AstraZenecas sätt. Vi ser också att mycket av det gör vi automatiskt med vårt dagliga arbete och vår dagliga struktur. Så det är ju inte så mycket extra egentligen, utan det handlar mest om att vi har förtydligat och skapat ett ramverk för det här. Och jag tänker, ska vi påminna alla bara om vad de sex banorna är? Så att om du vill ge mig första, så tar jag nästa. Självklart. Gå och se är det första vi ska göra. Vi ska alltid gå ut till linjen, verifiera vad det är det som är våra problem. Precis. Och en annan vana, det är ju att vi ska coacha våra medarbetare och stötta genom coaching och utveckla våra kompetenser på den vägen. Definitivt. Och då visar det oss också när vi var ute på linjen hur vi följer upp avvikelser mot standard. Så att vi ska alltid jämföra med den standard vi har och se hur avviker vi i det faktiska i verkligheten mot den här standarden. Precis. Och sen viktigt också att vi agerar på data, inte på känslor, utan att vi verkligen har våra kopior som ger oss rätt signaler, att vi mäter det vi faktiskt ska utföra och mäter också vår förbättring. Så att agera på data, också en viktig punkt. Absolut. Och när vi agerar på data så kommer vi se att vi ständigt jobbar med ständiga förbättringar. Någonstans kanske det hamnar så att vi alltid ligger gröna på ett mål. Och vi måste också utmana våra målnivåer. Utmanar vi inte våra målnivåer så kan vi inte heller sträva mot att ständigt bli bättre, utan då nöjer vi oss när vi är gröna. Och det finns alltid förbättringar inom en produktionsverksamhet, det kommer vi aldrig undan. Nej, och tur är väl det. Och sista vanan, precis som Anna var inne på tidigare, lev som du lär, också jätteviktigt. Vad skickar vi för signaler? Gör vi det vi har sagt eller börjar vi glida lite på våra zoner? Då är det klart att verksamheterna märker det. Så lev som du lär, jätteviktigt. Och det var väl de sex ledarvanorna som vi hade och försöka integrera i vår vardag varje dag. Absolut. Så med det sagt så vill vi tacka för oss. Definitivt. Tack så mycket. Tack, tack. Sådär. Tack så jättemycket till Hanna och Johannes som har tagit sig tiden att spela in det här. Det var jätteroligt att se och se lite uppmuntran här på chatten under tiden också. Vi ska dela tillbaka till min skärm här och också förutom tacket till er kan vara värt att veta för alla som lyssnar att både Hanna och Johannes är med i mötet här så att och kan vara med och svara på frågor om ni har några när vi kommer dit. Men det var också intressant att se hur trots mycket tid ni har lagt på den här filmen hur lätt det var för er att relatera till vanorna. Och det är precis det vi vill säga egentligen att det här är inte något helt nytt för AstraZeneca. De här vanorna och beteendena tror vi att vi har inom oss redan. Men det faktum att vi tydliggör och gör ökad tydlighet kring förväntan kring de här vanorna. Det tror vi är skillnaden som ska göra skillnaden framåt. Så det här var ett exempel då från, jag ska kommentera också, Blowfill Seal, det är namnet på en av våra fabriker och också namnet på den teknologi som tillämpas i just den fabriken. Och även om vi faktiskt fick ta del av lite coaching här i filmen så tänkte jag gå lite på djupet inom det området. Och då var det extra spännande då som jag sa tidigare att lyssna till Andreas för och även tidigare talare, för det är just GROW-modellen som jag har lyft fram här. Och vi ser just coaching som det här att hjälpa någon att ta sig från ett nuläge till ett önskat läge. Det talades ju om kata-coaching tidigare och det är precis vad det handlar om. Och med fokus på lärandet. Dels hos individen jag coachar, men också hos mig själv som coach. Så vi använder också begreppet kata i betydelsen ett frågemönster. Och ett frågemönster ser vi här. Vi kallar det för GROW eller T-GROW. Vi stoppar ibland in den här översta delen som handlar om vilket tema
är det vi coachar kring, så att definiera scope lite grann. Och det är ett av våra frågemönster. Vi har andra mönster för andra situationer, och det här utgör då våra coachingkartor. Så det här att vara uppmärksam på situationen. Ni ser här den gröna killen här på skärmen har både ögon och öron, förutom att den coachar. Så att vara just lyhörd och förstå vad har jag för engagemang och vad har jag för kompetens hos den individ jag har bredvid mig här, och då anpassa min stil och mängden av hur mycket jag kanske måste berätta någonting och hur mycket jag måste fråga, och om frågandet handlar om kompetens eller engagemang. Det har ju naturligtvis stor betydelse. Så det här bekräftar det vi har pratat om tidigare idag väldigt mycket, att röra sig från ett nuläge till ett önskat läge med hjälp av coaching och vara nyfiken på individen. Så då har vi faktiskt kommit till en sammanfattande bild som det är svårt att sammanfatta det vi har pratat om. Men om det är två saker jag skulle vilja lyfta fram, så är det som Annika pratade väldigt mycket om. Att vi är övertygade om, men vill prata mer om internt, hur viktiga beteendena är för vårt resultat. Och vanorna som en undergrupp till beteenden. Och det är just de som är framtagna för att tydliggöra vad som vi tycker är önskvärda beteenden för ledare på alla nivåer. Så med det klickar jag fram vår sista bild, som dels påminner mig att tacka igen och öppna upp för frågor och svar, antingen direkt via mikrofonerna eller på chatten. Och vi är flera som kan hjälpas åt och svara på det, såklart. Bengt Savén heter jag alltså, och jag jobbar, som Lina sa, som adjungerad professor en dag i veckan på KTH Lean-centrum. Och sen är jag resten av tiden chefs- och ledningsgruppscoach, bland annat på Telge AB. Då. Men annars, större delen av mitt yrkesliv har jag jobbat inom näringslivet i olika chefsbefattningar och lite i olika länder också. Mycket har handlat om verksamhetsutveckling, lean och agile. Och jag har på senare år också haft mycket bra möjligheter att ta del av vad som händer i offentlig sektor, både i form av nätverk och att jag har jobbat lite grann med både sjukvård och kommuner. Och som sagt, det som kännetecknar mina insikter är att den här kombinationen av människor som vill bli bättre ledare och som tar hjälp av struktur, inte minst lean agile struktur, kan åstadkomma underverk. Idag ska jag gå lite utanför det jag brukar prata om, just det här med framtidens ledarskap. Och jag ska utgå från något som heter TEAL, som kanske bara en fåtal av er har hört talas om. Men det är en för många barriärbrytande vision av ett framtida samarbete, som jag tänkte vi skulle utgå ifrån och se vad det har för påverkan på det vi gör som chefer och ledare. Så jag kommer inte diskutera så mycket hur vi använder den formella makten som tilldelas dig om du är chef, utan mer hur du utvecklar och bygger legitim makt som du sedan lämnar bort. Och det är väl just det här lämna bort som är lite speciellt med den här stunden då. Och jag vänder mig mycket till er som är chefer, men också till er som inte är chefer och vill utvecklas som informella ledare. För att det här handlar mycket just om informellt ledarskap. Nu tänkte jag dela skärm och som sagt chatta era frågor under resans gång här. Så ska vi se, share screen. Så och så. Och sen så ska vi se om jag... Lina, kan du ge tummen upp om du ser bilden och hör mig? Bra, bra.
som sagt, leda in i framtiden och inte minst att leda för att skapa framtidens ledarskap ska det handla om. Och jag tänkte börja med en modell som jag har byggt och här illustrerar kopplat till Gallups undersökning av engagemang ute på arbetsplatser. Några av er känner till den här undersökningen. Men de här människorna är de som enligt Gallups studie är engagerade i en vanlig svensk arbetsgrupp om 25 personer. För övrigt en lite för stor arbetsgrupp, men det hör inte hit. Det här är för att illustrera bara. 4 av 25, det låter inte så roligt va? Men vad värre är att i en vanlig svensk arbetsgrupp så finns det 3 av 25 som motarbetar. De drar sig inte för att motverka samarbetets syfte. Och tittar man på den här bilden så blir man väl lite deprimerad. Men man kan ju lika gärna se det som en jättemöjlighet för organisationer. Även om det här förstås ser väldigt olika ut. Här kan det ju vara 2 gröna eller det kan vara 15 gröna. Och det kan vara helt fritt från röda individer som motarbetar. Men vi håller oss till snittet här och funderar på vad de här 25 ska bidra till. Och då är det väl ganska uppenbart att de ska leverera någon form av värde tillsammans, eller hur? Andreas Wallo kallar det här driften, alltså att vi i det vardagliga levererar något från alla arbetsgrupper, eller hur? Men i Lean Agile-sammanhang så måste man utveckla det här och det räcker inte att leverera. Vi måste förbättra och lära också. Och det här har jag valt att kalla arbetsbidrag, att de gröna individerna här bidrar ju mest förstås till arbetsbidrag. De här kan ju till och med bidra negativt. Och framförallt så bidrar ju de här gröna till förbättring och lärande i mycket högre utsträckning. Så att en slutsats av det här resonemanget som jag tycker är självklart och ingen har sagt emot hittills, det är ju att den som är satt som chef eller på annat sätt leder ska ju jobba med att försöka utveckla fler att bli gröna i bemärkelsen vilja det här lilla extra, att inte bara göra minimalt, inte arbeta för att leva utan i alla fall 8 timmar per dag leva eller arbeta för att, ja ni förstår vad jag menar, leva för att arbeta i alla fall, att bidra så mycket som möjligt här. Så att efter mycket funderande och läsande och egen och andras erfarenhet så har jag gjort en förenkling som säger att det här resonemanget måste kompletteras med 2 andra villkor för att samarbetet ska fungera. Det räcker ju förstås inte med att alla är engagerade. Vi måste ha, här står vad FFA står för, förutsättningar, förmåga och attityd. Har vi gemensamma förutsättningar, det som i Lean ofta kallas system, och har varje individ en förmåga och en attityd att vilja bidra, så blir arbetsbidragen större och värdet större. Så att den här bilden är en avstamp för resonemanget som kommer här. Jag brukar också lyfta fram att och som är jätteroligt att höra att så många vi har lyssnat på idag, Scania, Saltåkvarna, AstraZeneca, att man jobbar ihop. Alltså den här chefen är inte lämnad ensam. Tyvärr är det så i många organisationer att väldigt mycket av ledarskapsutvecklingen ligger på den här ensamma individen. Men kan man få stöd av kollegor i ledningsgrupper och kanske till och med hela hierarkin här borta, så det är klart att det är jättemycket värt. Vi ska återkomma till det här begreppet värde, för det är otroligt centralt i TIL och det här visionära samarbetet. Så att jag vill att ni bara håller det i minnet lite grann, att det börjar egentligen där.
It starts with why, som ni kanske har hört Simon Sinek säga. Men bara lite kort om mig. Det här sa jag väl kanske inledningsvis. Men jag vill betona att det jag har insett under de här åren i många organisationer och i olika befattningar, det är att ledarskap är så himla viktigt och har oftast en fantastisk potential. De här ringarna visar vad jag normalt sett får för svar om jag ställer frågan, anser ni ledarskap är viktigt? Det ligger ofta uppåt 9-10. Vad har ni för potential på er hemmaplan? Så är det lite mer utspritt. Många ligger på 8-10, några ligger här nere vid 6 och kanske till och med 5. Och det är klart att så är det. Jag menar, det vi har hört idag, så inte minst det AstraZeneca berättade för oss nyss, så är det klart att potentialen blir mindre och mindre ju mer man jobbar med det här. Men för mig har det här varit så tydligt att om människor bedömer att det här är jätteviktigt och bedömer att man har en jättestor potential, så har vi på något sätt misslyckats med att jobba med det på ett bra sätt i många organisationer, jag ska inte säga alla. Men jag vill bara prata lite mer om KTH Lean Center, för det är ju som sagt en dag i veckan som jag jobbar ihop med Johanna, Lina och Pia och Lars. Och den här bilden såg ni i morse, alla kanske inte var med då, men jag vill slå ett slag, och det kom ju upp här på förmiddagen också, att vi har väldigt många uppskattade utbildningar. Det är ju ett sätt att så att säga få ett avstamp för en sån här utveckling. Och sen vill jag betona också att vi har väldigt starka kopplingar till praktiken och olika organisationer. Och jag ska bara ta tre exempel, självupplevda exempel på de jag kallar. Den här bilden la jag till lite bara för så ni får ursäkta om jag väntar med det där exemplet. Men det här vill jag bara säga att vi har pratat om. Så jag vill bara koppla det här. Det är ju nästan samma terminologi som AstraZeneca använder. Men att det börjar på något sätt i värdegrund, går via våra principer där vi översätter det i regler i våra huvuden. Och sen arbetssätt och verktyg. Där det här gäller också för ledarskap. Och därför är det så himla roligt att se och höra AstraZeneca som de senaste åren har jobbat så bra. För att det här, jag brukar kalla det här ledarskapsstandard. Och ni kallar det ju ledarvanor. Men att översätta principerna till vad man verkligen gör här, det praktiska. Och stödja det med verktyg. Och de här bilderna runt omkring, det är ju olika bilder. Ni får ursäkta här, AstraZeneca och Scania. Att det är inte senaste versionen. Men ni ser att Toyotas, det finns ju två versioner, Volvo, Saab, Länsförsäkringar, Alfa Laval och här uppe SKF. Att det här, att rita de här bilderna ger inget värde i sig, men kan man återkoppla till dem i sin vardag så har de en jättebra effekt. Om det här kan bli något som man förhåller sig till på sina dagliga styrningsmöten eller dailies eller vad man väljer att kalla dem. Då fyller de här verkligen en funktion. Nu över till den där exemplen från praktiken som jag tänkte bara nämna. Det här är ett, jag kallar dem mina hjältar för jag tycker de gör ett sånt fantastiskt jobb. Det här är två avdelningar på Saab där jag jobbade ett tag och hur man knyter ihop två avdelningar med hjälp av visuell styrning. Chefer som kommer till jobbet och kämpar med utveckling och hjälper medarbetare att utvecklas och får såna här effekter. Så att det här är ett skarpt, ni ser att det här projektförbättringen här följs av en ständig förbättring som ger över 300% förbättring i det här fallet. Så att det är inget snack om att man gör det här på rätt sätt så får man effekter, både hårda och mjuka sådana. Här ser vi hur ett annat från ett produkt
utvecklingsprojekt, hur man hämtade in en försening på flera månader och ändå fick folk att må bättre, apropå mjuka förbättringar. Och nästan min favoritexempel är hur man med bra ledarskap och lean-verktyg kan få människor som inte har varit gröna i bemärkelsen, riktigt engagerade i förbättringsarbeten, att bli det och få mycket roligare på jobbet och skapa resultat på jobbet. Tack vare Maria i det här fallet, en produktionsledare, som jag lade in det här begreppet tuff omsorg som nämndes här förut, att just det här med att både vara kravställande och, eller kalla det utmanande, och verkligen bry sig om både människor och verksamhet. Så att den här tuffa omsorgen handlar om att man som ledare måste kunna ha både hårda och mjuka uttryck för att verkligen bli en bra ledare. Så att jag har sett så många exempel på att det här kombinationen ledarskap och ledare som vill och struktur som stödjer ledarskapsutveckling, vilka fantastiska resultat det ger. Och här ser vi den här bilden som jag utgick ifrån, fast den i lite mer stiliserat format. Men jag ville återkomma just till det här med värdeskapandet. Och jag vill betona här att oavsett vad vi lägger in i värdeskapandet så kan man få de här effekterna. Man kan ju mäta med lite olika saker. Det kan vara kundrelaterade som är bra produkter och kvalitet och leveransprecision. Det kan vara ägarrelaterade, lönsam effektivitet. Det kan vara personalrelaterade till lärande, laganda och hälsa till exempel. Och kopplat till samhälle och miljö också. Och det är ju lite dagens tema då, att det här ska kunna ge effekter på hållbarhet. Och hållbarhet, som ni säkert vet, de flesta av er, att man brukar skilja på ekonomisk hållbarhet, ekologiskt och socialt. Även om det ekologiska ofta kommer i högsätet nu. Men vi ska komma ihåg att hållbart blir det först om vi kan göra det här på ett socialt och ekonomiskt hållbart sätt. Det är då vi får alltså hållbara effekter på våra ekologiska satsningar. Och jag vet, och vissa har relaterat redan till min första bok, Ledarstegen, här. Och där har jag ju den här modellen beskriven i form av tre modeller då, som beskriver varför, vad, hur kring ledarskap. Men jag ville bara, för er som bara känner till dem, så är det här ju en summering av vad de försöker visa. Och där är ju just de här olika intressenterna, äpplen i trädet. Ni ser de här tre syftena, att leverera, värdera eller förbättra och lära är en del i den här samarbetsträdet, som det heter. Dagens tema gör att vi måste nästan lyfta fram det här med lagarbete lite extra mycket. Det står ju här i laganda redan. Men samarbetet är ju det som skapar värde i organisationerna. Om det inte vore det så skulle vi ju inte organisera oss. Utan samarbete är oerhört centralt. Och kan vi göra det i högmotiverade, självorganiserande, vissa som lyfter fram här lag, så är det jätteviktigt. Och återigen, kan vi få det här att stödjas, den här utvecklingen i ledningsgruppen, så kan vi få just den här påverkan på hållbarheten som dagens tema är. Det här var en annan bild som jag lyfte in baserat på en kommentar på morgon. Jag vet inte om ni var med då, men är det vanligt att chefer följs upp enligt Karen Growth, var ju det som Anna och Susanne pratade om på morgon. Och i min värld, så eftersom jag känner Etzko Skøytema och har jobbat nere i Sydafrika, så har jag blivit väldigt inspirerad av Karen Growth Model och den här
bidragsmodellen är baserad på, ska jag yttra. Men mitt entydiga svar är, det är inte vanligt. Det här synsättet att högre chefer jobbar med och hjälper sina underställda chefer att utvecklas som ledare, det är försummat, skulle jag vilja påstå. Så att den här med att första linjens chef är ute, ser matchen som AstraZeneca pratade om och stärker FFA, förutsättningar, förmåga, attityd. Samma sak gäller för högre chefer som ska prata ledarbidrag i sin ledningsgrupp och jobba med ledarförutsättningar, ledarförmåga och ledarattityd. Och det här har jag blivit mer och mer övertygad om, att det här har en fantastisk potential i speciellt lite större organisationer. Vi ska alltså nu gå in på det här med varför och hur framtidens samarbete, hur man ska kunna beskriva det. Och då förstår ni själva att det ligger något i vad den här spåkvinnan sa. Jag vet inte om ni har hört det. Hon sa att det är svårt att sia. Och sen la hon till speciellt om framtiden. Och det här blir ju en blandning av en vision som man känner är rätt och en vision som sannolikt är nödvändig. Och sen ska vi säga, jag ska säga några ord om ledarskapet dit, baserat på en modell som jag har beskrivit i en av mina kapitlen i min nya bok, Att bygga ledarskap, som heter 3D-anpassat ledarskap. Så att det ska det handla om sista stunden här, och det handlar återigen då att leda ledarskapsutveckling och som sagt framtiden. Och det som jag tror kanske ni har en känsla för också, att om ni är chefer och ledare så har ni inte själva en vision, så det är väldigt svårt att få kraft i vardagen att driva det här. Så att på något sätt börjar det med att bottna, som det första steget i ledarstegen heter, bottna i varför leder jag, vad vill jag åstadkomma. Så att den här TIL, se det som ett diskussionsunderlag. Kan det här vara ett underlag för min egen vision? Att det här är viktigt kan vi slå fast och nu har ni säkert hört liknande saker, så jag går igenom det ganska snabbt, att det finns saker i vår omvärld som påverkar oss, att vi måste ändra våra organisationer och vårt sätt att leda. Till exempel ökad komplexitet, ökade krav och konkurrens, produkter som ändras och digitaliseras och inte minst då millennieorganisationens nya krav. De unga ställer andra krav på sina arbetsgivare successivt här när de kommer ut i arbetslivet. Och sen inte minst då de här megautmaningarna, ekologi och även polarisering, som kan få häftiga effekter på våra organisationer. Och då återigen till det här, tror vi på att det finns stor potential i våra organisationer? Jag skulle vilja att ni läser de här, det är två citat från böckerna Neuroledarskap respektive Effektfull. Men läs och fundera om ni håller med. Ni får gärna skriva i chatten om ni inte håller med om det här. Jag har formulerat det lite annorlunda och att jag lyfter fram just de här att chefer kanske ofta, jag ska inte säga alltid, men ofta lägger för lite tid för att förstå och förbättra sitt ledarskap. Man synliggör för dåligt, man är ute och ser för lite, man utmanar. Var ju uppe det här med att man måste ha mod för att tordas utmana. Man måste ha mod för andra saker också, för övrigt. Och sen som kronan på verket då, bygga lag, struktur och systematisk förbättring. Det är fångat i den här modellen ledarstegen. Men
i alla fall vi tre är överens om att det finns en stor potential där ute. Men som sagt, tycker ni annorlunda så skriv det i chatten. Det är fler som håller med dig. Vi finns på i chatten här om att man håller med och det ser ut så här på de flesta arbetsplatserna förmodligen. Ja, det hör jag i våra kurser också ofta. Jag tror inte att på de flesta arbetsplatser och för de flesta personer så är det bristen på kunskap, i alla fall inte tillgänglig kunskap, för den går att leta fram. Men att göra om den till en insikt som verkligen sitter som en meningsfull insikt som räcker till att driva den egna och sin ledningsgrupps utveckling, det är ju nästa. Och sen att tordas gå ut och göra saker. Och min erfarenhet från många olika organisationer och många diskussioner, det är att det här, vi måste hitta sätt att göra ledarskapsutveckling roligare och mer systematiskt. Och det, om ni tänker att vi pratar ständig förbättring, och det var en talare här tidigare som var inne på det här med att även ledarskap måste ju ständigt förbättras. Och det här med att skaffa sig kunskap, skaffa sig motivation och insikt och börja pröva och se sina ledarbidrag, hur de utvecklas, är oerhört viktigt. Nu känner jag att det är dags att hoppa in i det här TEAL. Och TEAL är alltså precis, alltså det är ett sätt att se ett mognadsstadium som vissa säger är, ligger över Lean och Agile alltså det är bortanför Lean och Agile. Man kan problematisera det och säga att det är naturligt fortsättningssteg i Lean och Agile, men jag tycker inte vi fastnar i det. Det är inte produktivt om det här. Men man pratar, det är alltså en färg som är grågrön, och det finns massa, jag skickar med några mer bilder i utskicket sen efteråt som ni kan få tillgång till. Men det finns bra beskrivet vad som kännetecknar en TEAL-organisation. Och man har bland annat i den stora bibeln på området som heter Reinventing Organization av Frederick Laloux identifierat företag i många branscher, i många länder. Så att många av dem har imponerande resultat, vilket värdeskapande man har skapat. Ett av de här flaggskeppsexemplen är Burtzog, ett holländskt hemtjänstföretag. Men det finns ett franskt gjuteri som heter Favi, det finns ett verkstadsföretag, Sun Hydraulics, och det finns livsmedelsbransch också. Så att det här, att jobba på det här sättet, det gör många. Sen är det en gråskala som man kan säga att man är på väg. Jag tänkte att vi skulle testa det alldeles strax. Vi ska testa en liten sammanfattning av TEAL. Den här boken kan jag rekommendera, ni som blir intresserade av det här mognadsstadiet TEAL. Det bygger för övrigt på spiralteorin här borta. Men jag har tillsammans med min namne Bengt Fjällstedt kokat ner det här i en ännu lite kortare sammanfattning som jag tänkte dela med er, och att ni får läsa den här som kommer här på den finns i min bok Bygga ledarskap. Men så här ser den ut. Det är 10 områden där man jämför en traditionell organisation som Laloux kallar orange med en visionär organisation som då Laloux kallar TEAL. Sen finns det en mellanform här som är green, där en del för in Lean och Agile. Men ni ska få läsa den här en liten stund alldeles strax, och när ni, jag kan bara säga att det här nere, till exempel att alla är med och förbättrar, att bra diskussioner är viktigt. Det är sånt som jag och andra lyfter fram även som delar i Lean. Men det finns lite här i början som är lite speciellt. Så läs den här så ska ni snart få en liten Zoom-enkät där ni får skriva av er om ni
tycker att den här TIL-kolumnen är något att sträva efter? Ja, hoppas ni har hunnit igenom nu och som sagt fundera på om den här högra kolumnen är eftersträvansvärt. Och sen tror jag Lina är redo att dela Zoom-enkät med oss. Du kan göra det nu, Lina. Så, då ska vi se. Då ska enkäten vara delad och nu börjar det droppa in svar här, Bengt. Nu rör sig staplarna. Det går fram och tillbaka. Frågan är ju, jag lutar åt att den högra kolumnen, det vill säga TIL-kolumnen, är eftersträvansvärd. Där kan man svara ja eller nej. Och jag leder ganska kraftigt, ska jag säga. 96% har svarat ja, 97 till och med. Den andra frågan är, hur svårt skulle det vara för oss att nå en sån vision? Där har vi svarsalternativet, vi är redan där. Ganska lätt, vi är på väg. Det är svårt och det är nära omöjligt. Och där leder än så länge svårt sidan, 64%. 28-27% säger att det är ganska lätt, vi är på väg. 12%, 7% säger det är nära omöjligt. Och 1% säger vi redan där. Den är spännande. Ja, och då bara en kommentar innan vi går vidare. Det här är ju chefslöst kan man ju säga då, att det är helt delegerat. Så att ska man hårdra det här så ska man helt över till TIL så har man inga formella ledare utan alla är legitima ledare och alla rådgivningsprocessen handlar om att alla får ta vilket beslut som helst. Och där tror jag att inte så många befinner sig idag och inte ens Lalos exempel har riktigt i alla stycken nått den här. Men jag ville ändå att ni skulle få känna på det här med att släppa ifrån sig makten är så centralt i TIL. Och sen om man strävar efter just den delen, man kan ju sträva efter mycket annat här men ändå ha en hierarki. Och en del är ju tvingade i alla fall i ett övergångsskede att ha strikta hierarkier. Så. Det får man acceptera. Jag går vidare och inser att tiden går lite snabbare än jag hade trott. Och jag vill bara då ta lite grann kring det här med anpassat ledarskap. Då ett sätt att nå åt det här tillhållet. Och de här tre vänstra här evolutionärt syften, helhetssyn och självorganisering, det är ofta det som lyfts fram till TIL. Men också Lalo själv lyfter ju fram det här med behovet av inre motivation och ledarskap. Och det är det jag ska ta vara på här. För att egentligen handlar ju TIL då, om ni tittar på den här bilden vi kikade på nyss, så att när man har lyckats få alla motiverade att bidra, då
har man ju också möjlighet att släppa ut ledarmakten ut till gruppen. Krävs ju fortfarande struktur av olika typer här. Och det innebär att när man är i den här situationen så måste ledarna jobba med på ett sätt, och när man är i den här situationen så kan man jobba med ett väldigt distribuerat ledarskap och delegerade beslutsrättigheter. Och det här är ju inte snutet ur näsan, utan det här tar förstås tid, så att man ska ha respekt för det, att det inte bara backa. Jag har hört exempel där man har gått ifrån den hierarkiska sättet att se det och för snabbt och inte fått speciellt bra resultat. Så att jag ville bara lyfta fram kopplingen som jag ser mellan Thiel och den här figuren som bygger på Gallup då. Och att den här processen, hur tar vi dit, det handlar delvis om att utmana, ordna FFA, vara ute och se matchen, att återkoppla. När man skapar en sån här spiral så kan man åstadkomma det jag benämner anpassat 3D-anpassat ledarskap, som egentligen börjar med att vi skapar inre motivation. Då ska vi komma ihåg att inre motivation är det bygger på att man blir motiverad av mening och arbetsglädje och inte av andras respons. Och det som motarbetar det här är att vi har grundmotivation som gör att vi ofta är fast i den här. Så att det kräver ett gott ledarskap. Och det är en av tre dimensioner. Den här varningstriangeln är för övrigt den här stressvarningen, att man kan bli för motiverad. Så att jag har en summeringsbild här som visar 3D-anpassat ledarskap, och ni får ursäkta att vi bara nosar på det här, men jag tror ni kommer förstå ändå att för att lyckas med en utveckling åt tillhållet så måste vi hjälpa varandra, och ledarna måste hjälpa sina medarbetare att bli mer och mer motiverade. Men vi måste också hjälpa grupper att utvecklas från omogna grupper till mogna laget. Och som kronan på verket så måste vi inse att uppgifter är olika, så att vi måste kunna använda de här självorganiserande teamen att lösa helt nya utmaningar oförutsägbart. Här kommer Agile in, och här borta så har vi standardiserat och använder Lean-verktyg, det förutsägbara. Och det här har jag beskrivningar av hur grupputvecklingen ser ut, och baserat på Snowdens Knevin-modell också, hur det här det oförutsägbara kontra det förutsägbara, hur man kan jobba och för att standardisera men ändå behålla kompetensen att hantera det komplexa och oförutsägbara. Men tyvärr så hinner vi inte det idag gå djupare, utan jag summerar här att när en ledare och ett ledningslag kan jobba med både individer och lag för att kunna hantera det oförutsägbara, för att kunna standardisera det förutsägbara, kan man gå åt det här hållet åt till. Så i summering, Andreas Wallo var inne på det här med transformativt och transaktionellt ledarskap. Så en bra ledare klarar balansen och använder det för att agera beroende på individens motivation, gruppens mognad och uppgiftens typ för att bli bättre och bättre. Och jag tror att vi nöjer oss med att konstatera att Lalo lyfter fram här att högre ledningspersoner måste vara med. Det har vi hört tidigare idag. Det går inte att göra det här. Jag vet att Jonas på Salt och Kvarn fick beröm för att högre ledningen var med. Och det här har Lalo i sin bok också lyft fram. Det här händer aldrig om man inte får med sig högre ledningen. Man måste vara mogen, uthållig, man måste ha en vision och jobba med ledarskap. Och
Man måste ha modet att pröva, man måste kunna jobba med olika perspektiv. Och vill du göra det här så måste du också fundera på hur ökar vi våra insikter, jobba med mening och avsikter, strukturer och det här som Astra så bra beskrev, beteendet som till del är vanor och som skapar kulturen. Men kom ihåg, det räcker inte att vara visionär, man måste vara lite realist också. Så, tack för mig.